So I'm back again. Yeah, this quality is actually good enough. I think. I don't think I got any better quality. On this, so basically just gonna keep it like this. Guess I'm gonna get better quality when I get another capture card though. Because since it's the new capture card can capture better resolution, it's actually a stronger capture card, so yeah. I have to go into the game sound to change. I'm gonna have to look if the audio is not on 100, but I'm gonna set it to 100. Okay. Bear with me, guys, when I'm trying to set up my stream. It's actually the follower goal is not updating correctly as I wanted to, because the follower count is down to 42, not 43. Let's see if I can do something about that. Let's see. Channel. And let's see here. Stream Elements. Said. Cardum71 is now live streaming PlayerUnknown's Battlegrounds starting of with PUBG. We LLC what's next. Hello everyone. Hey guys. So do I actually have thing here? No, I don't. Creator control panel. Let's see. Information maybe. Channel statistic. So it's really supposed to So here's the thing. The stream is actually supposed to update my follower count. It's gonna follow the activity feed and count all the followers I have. But for some reason it's not doing that properly. I think I'm gonna have to go in and see the actual coding on it. Why isn't it picking up from the Twitch? Okay. That was bad. Right into the fucking telephone pole. Or whatever that thing was. Okay. I'll change this up here. I thought I actually took the level 2 backpack. What the hell just happened there? It's just the game being... It's just PUBG, I guess. Okay. So now I do have this. And this. We go here now.
There's some guy baiting me in here. Maybe. There's an extra level 3 vest in here. I'm gonna mark it. Thank you. So 2 level 3 vests in Close to me. one in the same building. One knock. $130 rounds. That's gonna be enough. I'm gonna go to my teammates, I guess. So I get an 8 scope for my sniper, and the fog gets here. And it's foggy. Not bad. Red dot though. No red dots. The zone is pretty close too, so we don't have to run very fast to get to safety. And the building next to me, there's a full team. Yeah, be quiet now. We're coming to you. Nah, they know where I'm. Okay, we're coming. Oh, you're too far away. Man, he's all the way over there. Okay, let's go with this one. Oh shit. I hit the keyboard. Now they know where I am. I'm exposed. على سطح العمارة على سطح. Yeah, I did not fucking understand what he said there. Yep. Okay, let's see here. Molotov cocktail out. 9mm ammo out. In with Molly again. Don't need that. Safe, guys. Come on. And here we go, extended. I need a level 2 helmet. So M24, I'm actually keeping pad. Stay alive.
Can you help, guys? Wow, you're finishing and so scared. Yeah, yeah. Oh, they're inside that building, okay. Go, go, go. Oh, really? Sorry. Yeah, you should have told me the position of the players if you saw them. Fuck. I only saw the guy going to the right. That was really bad. I hit him a couple of times though. So that's a good thing. What the hell? Okay, why can I not pick anything up here? This guy has 2 compensators for AR. Red dot. Yes. Out. Suppressor AR. Not needed. Need bullets though. This guy had bullets too. Take these and these. Don't need stun grenades. Take these two. 113. 9. 50 maybe. So my vest is gone now. I need a new vest and a helmet. This is a new helmet. Taking this one for now. Need a new vest. Did I leave one here? Maybe. Yeah, this is really... The frame rate is not good now. Huh.
3x. Who's he shooting at? Can't see anything. Where are they? They were there, yes. Oh, okay. People from behind too. Okay. So I don't know if it wasn't raining, right? It looked like there was grain going on. Like it was film grain or something. Okay, what the hell? Huh? Full screen? Yes, full screen. Hmm. Well, it's not that bad. If I put it on high here, let's see what the frame does then. BP 35. Oh, you can change your car to 6 by using BP. Okay, yeah, I'm not going to do that. Well, I might as well because you don't get anything but with the BP. Everything you can buy with BP, you can actually get. You can actually claim in the Survivor Pass. There's no point in using the BP, and everything you can buy with BP is the same fucking thing. So what's the point in using the fucking BP? If you buy the Survivor Pass, you can actually get those things anyways. So getting BP and using BP should be something special, you know. You should be getting something special. But let's go into the store and see. So these streamer fucking things, you should be able to buy those. Because I want to change my nickname, I can't use BP. I have to actually pay real money for it. And it's 9. It's around 100 Swedish fucking crowns just to change your fucking nickname.
And that's so wrong in so many ways. Okay. So I'm gonna have to see here now. Let's see the stream now. As I turn back the settings again, it should be better now, I guess. I hear many people are complaining about AMD encoder. I mean, it's not that bad. If you look here now, so many people are playing Call of Duty now. So even Dano is playing. Are you in the entrance? In middle. I'm coming. No, I like him midway somewhere. It's hard to explain. Reloading my gun. Stairs? Yeah. There's a dude upstairs. So since I got every other game now working Yeah. with the 1440p, I'm actually gonna go in I see and him. try other games out if they are working correctly. Got him. Nice. I'm good now. So the settings I had yesterday, I got CSGO to work with 1440p. Oh, Amigo I'm always in the comes wrong to server. rescue. I am good in the hood. So I'm gonna see if okay, I have to go back to energy settings. I'm going into Amigo came to rescue. Call of Duty to Gracias. see that. Dinner So I'm dog. gonna do energy settings Oh, I did took a mission. every time I do, because I have to. Yeah, but thank Call of Duty is optimized for AMD, which has a high core count, utilizing more cores. So it's optimized for AMD, not an Intel. So if you wanna play that without you. Left of us? your CPU being overheated, you have to put it on balanced Oh yeah. in the Saw that energy on the alternatives, marker. energy settings. Like right side. And when you start the game up, close down River Tuner and Afterburner. Because if you don't, the game won't start properly. Hunt today. Then you can start the Amigo, game. They're trying to hunt me. Hey? trying to get you. Oh, I hear loot. See. Oh, I heard somebody just broken a window. Okay. What's inside here? Probably you heard it. Yeah. All that. Oh, you Yeah, can it's in here, have it's a self-revive kit there. It's in here. I'm gonna make some coffee soon, and also I'm gonna cook some food too. I think I'm gonna do spaghetti You can get a self-revive kit and give me money. and pasta. Sure. Let's go back. Let's go out. Yeah. It was outside here. Yeah. Yeah. So let's see options here. Okay. Do you see the graphics settings here now? It's not really display monitor. What? Yes. Elgato? And Like, what? Display monitor? oh, there's someone in that house. No. No, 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 no. Always bazooka. It's actually using the display, the Elgato, because I said it on
Full screen extended window. This is the wrong one. I don't know. Loot small? I wanna kill. Oh my god, this is so bad. Let's see here. If I hit apply settings, it's still using the Elgato. Oh shit. This is not gonna go. This is not. Yeah, these settings I have is not gonna work on this game. No. Full screen extended window. It's the extended Yeah, window, yeah. but I don't have extended. Having problems? No, I'm just wondering. If I use windowed, can I choose? No, I can't. Full screen borderless. I can change, but you see here, Elgato. I can't find. We will gonna It be doesn't having find my community display games. adapter. Community What the games. hell is this? This PUBG I can't games. choose. I cannot choose the correct one. So this is bad. Ooh, a lot Yay. of money. A lot. So yesterday I was playing Modern Warfare and I could. So, Loadout. so basically, if I want to play 1440p, I have to do different settings on every fucking game. So I won't be able to play this game with this setup. I'm gonna have to go back to 1080p again. Holy shit. Discard settings. They're pushing really close, really close. I had no shield. I mean, it's good, Oh, yeah, but it's not the it's me. No, correct I have frame revolver. rate. I can't play it. Fit to desktop. So this is not going to be working because I can't use the Elgato as the primary display. Nice. So if I don't do that, I can't use the GPU scaling correctly. So it works in PUBG. So yeah. What am I supposed to do? I can't do anything about that, so Oh. yeah, I'm gonna have to redo my fucking settings again. So I can play every game. Let's do this. Unactivate. Desync. Amigo always wins. Impossible. Coming. This. Any loot? So And I'm gonna have to do this. Turn off the Elgato. Turn it back on No, again. it has not been loaded. And this first screen is supposed to be primary. I think so. And I'm gonna clone with one. clean up. Top floors. I think Clone with one. Oh, maybe clone source. Two. That's not correct. Clone with one. Window Yeah, all good. Actually, I'm gonna do it like this. I'm going to the loadout. So, Yep. okay, this is the primary. Okay, this is now primary. Use. Use. Getting a shot from the right. Far right. Sniper somewhere. Yeah, Okay. On the east. like this. This is primary Oh now. my gosh, you scared me. So I'm doing this, House right and I'm clone. Fuck off. Cloning with one. And use. And Ooh, let yeah, me see here how- we go. Ooh, battery scope. Crazy. So Unbelievable. You try to snipe me again. Fuck. now See him? Dude. I'm gonna go in and set You the got him? Nice. You got his teammate? Elgato GPU Two knocks there. scaling. Two knocks. This GPU house. scaling. I On the roof. cannot do this here. So I'm Wanna gonna push? have to Gonna be hard. do the settings here. Yeah, oh my gosh, he's rest, he's rest. DSR Hit once. off. I'm gonna turn it to off first. Downed one. I'm gonna turn this to off. Yeah, they're just gonna res all the time. It's kind
sure. first. Then I'm gonna set it Wait up to open. later on. So, we gotta go okay. on the zone. Yeah. To leave. Let's go. No point wasting time now. Hey, Red Hello. Leo! Long time Why is no the picture watch. not coming back? Insane. So happy Holy to see you. fucking Thank you so much for the shit. 18 months. Back to back to back. Thank you so much for supporting. Thank you. Hope all great on your side. Thank you. So the picture is not coming back now. Damn, it's a headshot I'm gonna from have bro. to That was reboot my PC again. Nice. Loot. Yeah, this is not good. So 1080p it is until I buy a new fucking... buy a new capture card. So, here we go. Settings are in. So this is off. What? This is still on. And I can't turn this off. What the hell? I'm putting, okay, this. Putting this on. Use. Okay. I should be able to do these settings now, but it won't allow me. It won't allow me to do it. Change resolution. So you can see here, it put my screen back. This is not primary anymore. The Elgato is still primary. So if I do this, I turn this back on. So primary, use. Clone with 1. Okay, clone with 1. Let's go back in here and what? Not right. Board. Yeah, I actually have to go in and do the settings here. Change. Okay, I have to do this. An 1080p again. And I have to change the Windows settings. 1080p. Okay. Keep the settings and the advanced. So both are now at, well, the Gato is at least a 60, but my screen is 59.
this tells me that something is wrong. And it says 25 by 6. Okay, that's not correct. I actually have it on 1080p. So let's see here now. Back to NVIDIA control panel. Done. 44, change resolution. And I can't change it because it still forces me. What the fuck? The Elgato, it's forcing Elgato to be my primary screen. Okay, let's do it. Let's do it for this then. Change resolution. Let's see here. I turned off ESR. Sharpening off, scaling. Oh, scaling. Yeah, GPU scaling is set to off. That's why it's not taking it back, I guess. So let's see here now. Still here. I'm gonna do this. Turn it back on. Primary there. What the hell is this? I'm gonna do this, identify. So a number should be coming up. So I'm pressing identify. A number should be showing here. Wait a minute. I'm gonna have to do activate it before I do anything else. So yeah. So now I can identify. Number 1 comes up here, and then number 2 comes up on the stream. So let's go in and see here. Now I can turn off scaling on 2. I'm gonna set it on screen, I guess. Scaling is gonna be 1920 40p. No, there. The actual screen. So this is how I'm supposed to do it, I think. And then I'm gonna set this shadow on G60. So this is how I'm supposed to be having it, I guess. This is what I was trying to do before. So let's see if it actually turns back. It's still primary, okay? I'm gonna do every setting here before that. So scaling is now disabled. Sharpening off. CPU scaling on. And resolution native DSR is now on. So okay.
I was a little bit afraid that picture wasn't gonna show again. So it's still, you can see here. But now this is frozen. I can't change this now. But the resolution is correct, and this is actually my main display now. It's, you can see here, number 1 here. So every setting is on here, change resolution. I have to change the resolution here too. This, yes. You have to bear with me a little bit longer, I guess. So, see here now, RGB and RGB. So, now G-Sync is on. Set more screen. Now I'm gonna switch it over to, actually I'm gonna go in and set Windows settings before anything else. So this screen here, okay, this is the advanced. Dado is there, and 143, Dado 60. Okay. Someone was telling me that supposed to duplicate these screens. I'm gonna use it in NVIDIA control panel. I'm gonna do cloning like this with 1. Clone with 1. So let's see what happens after this. Does the Elgato override everything and take first position? Let's see here. Yes, it does. Every fucking time. And now it overrides and goes over to GPU. I actually set this. Holy fucking shit. Every fucking time it does the same. Change resolution. Change resolution. RGB is supposed to be here. Fuck. This is not good. So did you see that now? All of a sudden it fucking changes the resolution. It says here, what? It says here 25.6 1440. Elgato. Yeah, fuck off.
This is not correct. Recommended setting. Advanced 59. God, 59. Yep, this is so fucking stupid. NVIDIA control panel again. Now I'm going. And now the control panel won't even open up. So, thing is, the NVIDIA driver and the Windows driver are conflicted with each other, and that's why it shows only 59 frames and 143 frames, because it's not accurately controlled. And the fact of the matter is that NVIDIA Windows is an operating system. NVIDIA makes drivers specifically for Windows. Then it's not Windows' job to know what the fuck NVIDIA is doing. It's NVIDIA's job to actually make it work with Windows. But NVIDIA keep blaming Windows on Windows 10 because it worked on Windows 8 before. Yeah, but you actually have to do something about it because Windows 10 is a new environment. It's a more how to say. I'm gonna have to reboot the PC now. Reboot the PC to get the thing going again. So yeah, this is fucking stupid. So maybe now I can get in and make the resolution correct. So for instance, I'm gonna run at 1080p now at all times. It's the best fucking setting I can get. To make it work with all my games without any glitches. So I'm gonna have to turn it down to recommended 9. Said. 1080p. HEJ. 0 Vs. Said. What's up? 0 Vs. Said. Spella. Okay, so now I can get into this. Okay. So bad. If I turn off scaling enabled. Okay, I'm gonna turn this off like this. Because this is not what I had on before. I'm gonna turn scaling off. And keep it like this, DSR only. So let's see here. Elgato is still main. And I can't do any changes here. I'm gonna turn off sync.
Yep. Still can't turn that off. What happens if I turn off? Scaling enabled. Oh, for fuck's Hi, what's sake, I up? fucking turned it off. Hey, man. I'm trying to do, I have a new monitor, a 1440p, but I don't have, people were telling me that I actually could, ja. Jag har lite strul med, jag har en ny monitor ju. En 2K-monitor. Så jag kan inte köra alla spel i 1440p. Okej, vad fan, jag gjorde detta nyss ju. Scaling enable, jag stängde ju av det precis ju. Holy fucking shit. Vad fan är detta? Använd. DSR-faktor av. Nu sparas det. Du ska kunna stänga av denna nu. Said. Com and I Discord IAF. Okej. Så, scaling disable och så klickar jag använd. Så. Och så klickar han så ser jag att den är disabled. Och så kommer den upp igen. Så sätter den på den igen automatiskt. Alltså Nvidia. De verkar inte veta hur fan man gör detta. Oh. Ja. Tjena. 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 Ja, det strular som fan när jag försöker stänga av skalningen. Jag fick scalingen till att funka i PUBG. Så jag kunde spela 1440p. Men nu helt plötsligt så kan jag inte stänga av skalningen. Jag vet, nu vet jag nu. Jag får nog göra så här. Jag får stänga av den så. Hur gick det på NHL igår? Ja, sista. Ska jag verkställa dessa ändringar nu. Så, nu ser du ingenting i streamen. Nu är det bara svart. No signal. Så. Då ska jag kunna gå in till hantera 3D-inställningar. Stänga av skalningen nu. Utan några problem. Yes. Alltså det är så jävla krångligt. Man måste göra allting i en viss ordning för att få det att funka. Nvidia. Vad fan. Jaha, blir jag överflyttad till Saint. Vad fan? Jag kan inte höra er ju. Vad fan händer nu? Hallå? Hallå? Okej, vad fan vad är nu detta? Aha, okej. Vi måste starta om. Va? Ja, nu vet jag varför. Okej, den är avstängd nu. Den är avstängd. Den är avstängd. Ställer vi in G-Sync. Okej. Använd. Jag kommer strax in igen.
Okej. Vi ändrar upplösning. Så. Tar vi den där. Och så gör vi så. Så. Ändra lösningen till det rätta innan jag gör någonting annat. Så. Så det stämmer i Windows också. Så. Där ja. Kontrollpanelen igen. Så. Aktivera Elgato. Dona med ett. Vänta, gör så. Så ja, då ska vi återstarta. Så, nu kan jag höra er igen. Marco, gå till bikten. Gå till bikten. Detta är ett kundmeddelande. Marco, gå till kassan där farmor Pentti väntar. Detta är administratören utav Saints of Sweden. Karodum 71. Fixa ditt ljud. Vi vill jättegärna höra dig. Ja, men ni hör mig nu. Marco, detta är ett meddelande. Vi hör inte Större dig. barn. Större barn. Du har ett nytt röstmeddelande. Så, nu är det bra. Då ska vi spara det här. Fan. Så, ändra upplösning. Där har vi det och där har vi det. Okej. Okej. Hallå Koffe, ring han där Jocke och han är Enjoys. Så att han ska vara med på Pummel Party. Jocke är på fest. Så, Ja. dona med nummer 1. Du är med va, Marco? Ja visst. Ja. Jag tror han sover. Sover? Ja, han har ingen tidsuppfattning. Elliot är på väg också. Ja men. Fan. Ja men vad fan, botjävel. Bildskärm. Okej, ja, men nu ska det funka. Alltså den där jävla textkanalen NSFW 18+. Okej, nu får vi se här om det funkar som det ska. Tänk om Marco råkar gå in i den kanalen. Kommer väl upp något jävla felmeddelande. Oj. Vad fan hände? Vad hände nu? Yes. No. Eller jo. Nej! Ja men vad fan! Åh, det där jävla... capture-kortet.
Det är ju fel ju. Varenda gång jag startar så blir jag automatiskt det jävla... Det blir fel port. HDMI-porten blir ju för fan som primär. Nej, kaffe. Nej, kaffe. Snälla vita herrar lynchar negrer. Det rår inte fulla vita bödlar för. Det är inte så noga hur en neger lever. Det är inte så noga hur en neger dör. Mm. Off. Hit. Så. Oh ja. Marco, Ja. Marco. Ja, ja. Sånt får du inte spela på din stream. Nej, men jag hade inte det på heller så. Nu är denna primär. Ja. Okej, nu måste jag starta om datorn. Så startar vi om. Hallå? Innan. Hallå? Hallå? Vi avancerade. Okej. Oh. Nvidias Beat tracks on this car. This one goes out to DJ McFall. Mhm.
man något? Ja, så är det. Han kommer inte. Vi fixar musiken på Marcus stream, gör vi. Mm. Holy shit. Är det Pummel nu eller? Är det Pummel-party eller? Nej, hej. Nej, det är ingen som kör Pummel. Nej, men då... Köpa E. Ska vi lira Pummel eller? Vänta. Kan vi köpa E? In på den, nej. Fan vad nice, så tar vi 3. Kan vi köpa E? Utförskalning på GPU. Oh. Där ska vi ha det. Ska vi ha det? Yes. Och nu gick den upp till 144 här. Kan du Vad göra fan? det? Fan vad nice, så tar vi 3. Var kommer den här låten från? Albatross. Mhm. Alltså jävlar vad det är bas i den här låten. Jag ser det hela headsetet vibrerar. Jävlar. Ja. Base boosted. Mom, mom. Helt jävla huvudskakigt typ. Jag kör högsta volym på botten också. Jag hade det på högsta hela jävla. Mom, mom. Det är riktigt jävla massage där. Har ni kört en nya Call of Duty? Nej. Warzone? Nej. Rätt kul. Så, det här ska vara rätt nu. Marco, när är det Pummel party? Mm. Vänta lite. Håller Jag bara väntar inte någonting. Nej, men jag kanske inte kan få igång... Vi har väntat nu i en kvart. Jag kanske inte kan få igång spelet om jag inte ställer in detta. Alltså? Ja. Nej. Jag har väntat så länge. Ja, vi får ju fixa hit Jocka då. Min temma. Fack. Jag måste starta om datorn igen.
Och vem gör lobby då? Okej, vad fan. Men jag sätter igång Spotify för jag ska spela in. Ska jag dela eller? Hallå, hörde ni om Anaston Mina eller? Nej. Jo. Han skickar en jävla snuskvideo. Va? Jag kommer lägga in och be på mina axlar och köra djupt. Va? Vänta, va? Vänta, vad fan har jag missat? Han skickade till minderåriga. Gjorde han det? Ja. Vänta, skicka. Vänta, jag spelar upp den här. Lyssna bara. Oj. Ska de börja spela idag? Vänta, va? Det där måste vara olagligt. Det där måste ju vara olagligt. What the fuck? Jag bara lägger in och ber på mina axlar. Jag kommer ju ner dig. Som en pullare. Jag ska gå ner på dig. Jag ska le. Han håller på att strika alla YouTube-kanaler som gör videon också. Jag gör det va? Ja. Yes. Äntligen. Nu fick jag rätt på skiten. Nu ska jag bara in och prova Modern Warfare igen. Och herre jävlar, Louis Vuittons orimliga hörlurar för 10 700 kronor. Vi gör det som ingenting. Jag ska sätta på lite kaffe. Fuck off. Jag glömde stänga av det jävla programmet. Nu ska jag kommentera på hans. Och den säger jag ska lägga upp. Did you watch the score esport? No, we're gonna watch it together. Okay. Tyst.
Fabbes farfars far. Well, only need a light when it's burning low. Det är väl bara läget. Only hit the roads when you miss the home. Shit. Only know you love her when you let her go. Yes. Tror ni jag blev belockad för jag skriver jag bara lägga upp en bild på mina axlar. See when you fall asleep. And never to touch her, never to keep, cause you drop too much. Dives too deep. Liam är inte online på Steam så jag kan inte invite va. Men det var du som invitear ju! Han är inte online. Sean är rädd för skuggor. Va? Only know you be high when you're feeling. Okej, vad fan händer nu här? When you fall asleep. Never to touch her, never to keep, cause Yes. Va? I helvete. Medic. Framelane. Där rätt. Disabled. Ja, där har vi. Nice. Aj. Det kommer in i videon, jävla kuk. jag har inte börjat starta eller spela in den. Nej. Apply. Kommer ni eller? Vi väntar ju på er. Hej Enjoys. Hej. Ska du joina eller? Nej. Varför inte? Varför inte? Jag spelar Exile. Varför gör du det? Det kom en ny liga igår. The fuck? Hur länge ska du spela Paths of Exile då? Jättelänge tills jag hittar någonting annat. Pummel party! Nej. Men kom igen, en kan det vara. 30 minuters break så blir det roligare att spela sen. Ja. I helvete är detta. Det är ju inte kul. Det är skitkul ju. Kom igen. Games. Liam, ska du vara med? Ja, 20. Göra så länge då. Nu är det snart slut. Ja, vi startar utan. Let's go, let's go! De kommer ju inte! Vi lägger in botten så länge. Join slott. Men de kommer bara timma upp på oss. De är borta där. Bottjävel. Han är helt borta. Spela in, starta. Fan vad det är många tvåor och ditt nummer. Jag visste inte att det var du. Det var därför jag skrev att du skulle skicka sms. Det var 02222228. Vad fan är jag då? Där uppe är jag. Röd. Ja, jag kan inte röra mig. De fuskar. Ja. Ser gut, my friend. Var är du? Jävlar vad många sannolikheter på mig. Lever du? Ja. Nej, vad du? Fan. Bort jävlar.
Jävla botta jävel. Fan. Jag fick kuk. Nej, det var inte rätt inställningar. Ja, BRB. Efter chips så blir det hamburgare. Lol. Helvete vad det synger. 23 har jag. Du bara står i mitten och snurrar ju. Nej! Jävlar vad det lägger. Haha, 34 stycken. Oh, den här är rolig. Det är den. Tror du den lättaste botten eller? Kristoffer. Mm. Alltså jag har inte varit så arg på ett spel på länge. Som jag var Nej! Call of Duty. Är det så? Ja, alltså jag satt och ropade helt. Jag var så Va? förbannad. Hur kan du vara så förbannad på det? Va? Va? Jag är helt retarded. Nej. Du kan inte höra någon eller någonting och sen så surround-ljudet är sämst. Så det låter som någon är Nej. jämte en och så är de en mil bort. Och Ja, ibland men det är så bara ni låter som har det dåliga som att de är hörlurar. en mil bort och de är jämte en och... Har ni samma hörlurar? Nej. För mig har jag hört exakt på de här. Det var så här, typ Jocke, han sprang runt och så letade pengar för att resta mig. Mm. Och så gick han utanför en dörr, så var det några som sprintade precis utanför. Och vi hörde dem inte ens. Och de bara vände sig om och mördade han. Det laggade så jävla mycket för mig. Jag hade en uppdatering på grafiken så jag antar det. Det kommer jag går ju för fan sist fan. Vad är Marco? Jag håller fortfarande på att kladda armen. Är det någon som inte har kommit in än eller? En jävla bot. Jag kom fan näst sist. Okej. Ja, det var bra. Trillar du ner? Stopp. Ja. Den här är rolig. Nej. Det där är svårt. Just det, man vill inte bara åka ner va? Nej. Fast vi vann faktiskt en gång. Jag hörde det. Enda gången vi vann. Då spelade vi, då körde jag och hans. Vi hade inte en tredje kompis. För det var någon som sa, ja men jag ska dra. Ja, jag var ju tvungen att gå och äta. Jag kommer tillbaka sen. Kom inte tillbaka. Jag var ju tvungen att äta ju. Fan! Alltså det grejen med det spelet är att det är fan så jävla enkelt att döda folk. Ser folk en först, då har man ingen chans. Jag vet inte, den där armoren är så jävla bra alltså. Alltså man bara, alltså folk dör så fort. Man bara smälter. Jag gillar att man måste kämpa för att få en till chans. Kämpa för att få en till vadå sa du? När man har dött. Ja, jo det är rätt nice. Alltså du kan ju bli restad flera gånger också. Du kan ju bara köpa tillbaka dig. Ja, det är sant. Det är lite konstigt tycker jag. Men... Ja. Du kan köpa tillbaka någon hur många gånger som helst bara du har pengar. Ja! Det är lite dåligt faktiskt. Jo, det är sant.
Man kanske kan köpa, alltså om du förlorar den där en gång, visst, då kan du bli restad. Så jag tycker inte man ska bli restad. Men jag kan resta ända till spelet slut. Nej! Det är en sån work-grej tror jag. Jag tror du kan bara köpa ut den för den gången. Du kan köpa ut den, vadå? Jag tänker på Så de Apex så bottarna slutar det ju eller komma sådana när den är utanför cirkeln liksom. Ja, men är den i cirkeln så kan du ju bara ta den. Händer. Nej! Nej! Jag var fast. Hur dog du inte? Det är då. Fan. Nu är du död dock. Nej. Som en bottarna är så jävla fuskiga. De är så jävla bra. Tror du hard eller? För det är lika mellan oss. Tjatarna. Hur har du så mycket? Jag vann. Den här är kul. inte rolig. Den här är rolig alltså. Jag är så jävla dålig på det. Köra bil. Köra bil. Vad är du för färg? Svart. Fan, du lägger ju först du. Varför krockar inte nu? Försöka. Nej, det var inte... Nej! Fan! Fan! Fan, jag ligger sist ju. Det är inte bra. Jag ligger tvärsist alltså. Jag åker ifrån vägg till vägg. Nej men oh my god, jag tror jag ser ett spöke. Fan, jag ligger tvärsist. Jag åker in i alla väggar alltså. Jag vann! Fan. Och det här är inte jag bra på. Oh, det här var jag bra på. Jag hittade lifehack på den också. Jag måste bara hitta mig själv. Jag dog direkt. Inte bra död direkt. Jag hittade lifehack, Koffe. Va? Jag hittade lifehack. Jag har 700 poäng bara för det. Jag hatar att det är... Ah, det var inverted. Jävla skit. Men, hora. Så. Då vann jag. Jag har lifehack! Nej, den här skittråkig. Ja, jag är fan inte rolig. Use this time to practice. We'll be deploying soon. Det är jag.
Snoopy ju! Enough training. Now we face the enemy Go for back, yeah. real. Rör den inte. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Tomten var sugen på något. Det var hon visst. Jag fick bara lampan på. Det blir så vit då. Sluta jag med. Nej! Nu var du den jävla fuskskiten. Eliminate all targets in the AO. Fan vad jobbigt. Jag vann! Den var riktigt tråkig. Nej, jag var rycken. Och den här är rolig alltså. Hoppar man på denna? Det gör man va? Mm. Positive ID on the bounty target. Eliminate them. Nej! Der riecht så ju! Fan vann du? Fan jag vill ha den igen, jag vill ha mer under på den. Nej! Jo! Det här är tråkigt. Nej, den här är kul. Riktigt tråkigt. Bounty target is down. Well done. Nej! Sluta fuska Koffe! Vad är det? Du har jättemånga nycklar ju! Fuskar inte. Nej! Nej! Och jag är här uppe! Kom hit Koffe! Nej! Åh, här har de massa nycklar. Nej! Nej! Nej, hur? Easy win. Ja. Dead now. Come, let's get you up. Nej, fan! Så jävla dålig. Ja. Fan. Det var bottar också, de fucking fuskar på den här ju. Ja. Den här får vi köra alltså. Vi kör denna och så några till, typ 3 till. De bästa. Losing
Och jävlar, det bara snurrar runt. Rosa alltså, jävla legend. Ja, vi kom... Va? Hur kan jag komma sist? Ja, Oh, det är hopp på Q och det va? Är det Q på dodge? jag kommer inte ihåg. Åh, vad fan är jag? Ah, fuck off. Nej! Du var borta alltså. The Gulag. Survive and you can redeploy. Oh! Oh my god! Fight and you return to the front line. But if you lose, you're done. It's time. Break some. Det är sjukaste någon har sett alltså. Du bara fick med den. Fick du med den? Ah, fuck off. Return to base. Pay for your release if they have the money. Vem är det som blir high då? Jag vet inte. Säkert du. Bort Jack. Vad fan är han nu? Ser du den? Ja. Vad spelar ni? Pummel party. Vill du vara med? Ja. Är du klar nu då? Yes. Vad jag har på inställningar. Alltså jag fattar inte den här. Kommer du Liam? Liam? Lilianus! Lille Anus! Du fick en invite va? Yes, yes, yes. Okej, jag ska bara ta den roliga då. Den är kul. Den är tråkig. Den är kul. Den är kul. Ah, fan. Har du ingen rum kvar? Rom. Jaha, rom. Ja. Captain Moran. Den är kul. Den är tråkig. Den är kul. Tråkig. Eller vi kan köra. Nej, den är tråkig. Den är kul. Den är tråkig. Den kan vara kul. Alltså jag älskar LaxTon alltså. LaxTon är min favoritmänniska. Enjoy, ska du vara med eller? Nja. Ett game kan du vara med i. Nja. Ja, ja men ett game tycker jag ändå. Nja. Alltså tänk så här. Hur länge har du kört Pony?
Sen 4 eller något. Ja, det är fan typ 3-4 timmar nästan. Ja. Kommer du, Marco? Då är det bättre att du tar liksom en 30 minuters break och sen så kan du fortsätta gibba. För då tröttnar du inte ikväll när du ska leda mer. För då har du tagit den här breaken så du vill kunna komma ikapp. Jag måste hitta en checkpoint först. Hitta bara 2. Ja. 2? På lobbys. Men jag har invitat dig. Ja, men jag kommer inte in nu. Jag var bara här inne. Jag vet han igen då. Lilianus! Åh, fuck. Mm. Tog du? Jag dog nästan. Nu fick du invite, Marco. Yes, nu börjar den connecta. Nu så! Det var la på tiden där. Ja, det var på tiden nu va? Vänta, vad var detta? Mines. Minor. Man ska akta sig för minerna. Jaha. Okej, det kommer ett spel, eller så här, man ska följa... Följa Jan typ. Ja. Nej. Ah, vad fan! Jaha. Va? Jaha. Nej, jag utgick från starten! Alltså jävla bottjävel. Koffe dog direkt. Ja, Va? jag fattar inte. Forza, jag var inte redo. Lag eller? På strata! Nej! Nej! Men vad fan, jag kan inte vända mig ju. Ta den och ät bottjävel. Ta Ta den! den här! Ta den här! Ta den och ät! Ta den och ät! Ja. Det är bara roligare i det här Alltså gamet. fan, jag är så jävla dålig för denna. Alla gånger jag har kört denna så har jag dött direkt. Ja. Botten. Åh, satan! Vad fan! Enkelt. Sätt upp för fan. Åh, den här. Jag är så jävla dålig för denna. Men den är så jävla rolig dock. Just så man kan dubbelhoppa med va? Det visste inte jag. Jag bara dog i början för det. Nej! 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 Fan. Och va? Ja. Jävla fusk. Easy win. Just det. Vad är det man vill ta här? Jag ska inte ta kol bara. Nej. Det är jag bra på. Jag har spelat OC.
Det har jag också gjort. Ja, men, what? Vilken fångar man med? Du bara står på den. Nej, men det gjorde jag, men... Jaha, okej. Ah, satan. Vad har man att teria? Nej! Fan! Jag bommar! Ah, satan! Nej! Vad är det? Nej, nej, nej! Shit. Är det en burgare? Easy win. Ja, men jag fattar inte att man hade 3. Jag trodde bara man hade 2. Fan, kan du leda? Jag är bäst. Jag är bäst i världen. Då får vi köra sen igen, Koffe. Vadå? Mania. Mania. Ja. Warzone. Osumania. Ja. Jag är typ topp 2000 i Sverige. Jag var... Vad fan snor du mina paket för? Kom hit, Maro! Med mina paket! Topp 100 på Osumania. Kan man inte slå? Sluta! Alla tar Marcus paket, alla tar Marcus paket, alla tar Marcus paket. Nej. Jag fortsätter ta dina. Det är fan ett av de sämsta spelen. Vadå? Ta paketgrejer. Men han går ju bara att ta mig, jävla bottjävel. Det är från Marco också. Men ta han bara från mig. Nej! Jag såg ju Koffe bara... Förra gången jag spelade så hade jag en Kristoffer och en Joakim som gick och snodde för mig hela tiden. Ja. Nej, inte detta! Det här Jävla var kul. Koffe. Det går inte ens ta ut han. Jo, det gick jättebra. Nej! Fan. Fan. Det gick för snabbt. Ett jävla bottjack, han är fan bra alltså. Han är expert eller? Nej! Jag fick nästan ut han. Ja! Nej! Så trillar jag ner själv. Fan. Ta Koffe! Nej! Nej! Nej, vad fan! Det är ett jävla fuskställe ju. Sitter där i kanten. Jag är så jävla dålig på det bara. Oh, det här. Det här är fan kul alltså. Ja, det. Aj! Åh. Ah, shit. Det här är riktigt svårt nu. Jag letar upp eller? Ja. Nej! Nej, jag dog! Fast det är bra. Jävlar vad bilder det kommer nu alltså. Ni är fan körda alltså. Lycka till att ta ett till toppen. Nej, jävla Koffe! Nej, Koffe! Ja! Gör det! Hur fick du ett poäng mer än mig? Ja då. Hur? Jävla skitspel alltså. Jag fucking hatar det. Men fan. De här jävla stridsvagnarna. Hur är det fortfarande?
fan, vänta. Skulle man aima? Mm. Va? Nej! Fan! Nej, fan. Jag skjuter dem hela tiden. Ah! Nej! Fan. Fuck. Ja. Va? Hur fan vann du? Kuk. Jag var snabb på dem jag tog. Ja, det här är kul. Just det, det var det jag lackade på. Fan, det går ju inte! Nej. Drog värsta flickan! Nej! Åh! Precis när jag skulle skjuta. Nej! Ja! Men alltså, mina träffar ju fan där. Ah, precis som jag skulle ta bussen. Nej! Ah! Ja, jag tog dig. Va? Alltså han spanade ju för fan precis när han Alltså, sprang jag var ju förbi fan den. pro. Yes. Nej! Precis när jag skulle ta den. Det var första killen också. Ja. Men Nej! jag skjuter ju! Missade. Missade. Ja, och fan vad jag var bra alltså. Men, alltså, 500 poäng. det var riggat, jag fick 0. Jag sköt men ingen dog. Sköt kom fram till dörren. Ja. Ja, jag är sån. Alla går på botten. A.k.a. Marco. Nej, du får ju alla där. Ta det här rätt. Ta det här rätt. Ta det här rätt. Ta det här rätt, bottjävel. Nej! Fan! Nej! Bottjävel alltså, han fuskar. Japp. Jag kommer ikapp Koffe nu. Vad fan är detta? Fan. Man tar över hela. Stream Elements said. New tweet from Stream Elements: you can now personalize your merch store banner with your own design right from the settings tab in your SE merch. HTTPS co HXRF 9R69LM. Bottjävel alltså, han fucking fuskar. Så jävla tråkigt. Hade inte jag gått på den där så hade jag vunnit. Fan. Nu ligger jag näst sist bara för det.
Kan jag sluta sno allting eller? Nej! Nej! Vi får köra 2 gånger. Okej, vad fan? Jag är för girig. Hej! Spelar det någon roll vilket fack man lägger dem i? Nej. Nej. Nej! Skitspel alltså. Där kommer Marco bli inne bara för det. Nej, svart är jag. Vi kommer inte undan nu. Hejdå! Jarrå! Kom för kom sist! Oh, jag vann. Viktigt. Jag tar ikapp mina poäng här nu alltså. Bara jag vinner för Koffe, jag är nöjd. Den jävla bottjack är fan så duktig alltså. Ja, det är en bot. Vad fan ska vi göra? Bollen är rund och aldrig kaniner. Vi kör på min egen slant. Visste dig! Visste dig! Ah, men vad fan, sväng då! Nej! Jarrå! Det är jätteviktigt där! Åh, vad viktigt det här är! Åh! Va? Hur fan kan han svänga så snett? Jarrå, det är skitviktigt! Åh, det kan ta mig till första plats. Och jag är jättebajsnödig nu med. Den jävla kebabtallriken alltså, fy fan. Nej, det är lika! Aj, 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 aj! Det har jag inte lirat innan. Jo, där har vi lirat. Ja, det är den ja. Nej. Han. Ja, ja. Nej, nej! Nej. Nej! Fan! Jag måste vinna! Det är halva matchen kvar. Fan, då är det med 4. Nej, där var det skitbra på ju! Fan, jag är så jävla bajsnödig också. Jag kommer fan Vilken duckar man på? Vilken duckar man på? Q. Okej. Q.
Kuk. Kuk. Men jag trycker ju Q! Va? Och säker på att din Q-knapp funkar. Ja. Nej! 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 Jag måste bajsa så fy fan. What the fuck? Igen. Dande. Kan du göra så snabbt? Elliot tillbaka. Hallå? Marco? Ja. Hör du mig inte? Jo. Jo. Elliot är och bajsar i ventilen. Okej. Lite mat sen. Vad fan, jag var mutad. Vad fan? Jo, man ska gå och pissa. Du gör det. Corona. Fy fan. Mm. Så jävla mätt. Alltså. Hallå? Hallå? Varför får starten inte? Vi väntar på dig. Men jag var ju sket. Ja, det var ju därför vi väntar. Ja, men jag hade ju kunnat starta bara. Då kommer du inte ikapp mig. Så du vill ha en match? Mm. Ja. Han är tillbaka, men jag är inte tillbaka. Tack. Han är tillbaka, men jag var inte tillbaka. Ja, men jag tryckte space när jag kom tillbaka, så då startade den automatiskt, för du hade tryckt space. Ja.
Fan vad du får stå still då. Ah! Åh, vad mindfuck. Nej! Fan, det är någonting med kebab alltså, som raserar min mage alltså. Count. Hey yo, what up man? Jag vill ta dina ben och trycka upp mina axlar. Jag vill lägga upp dina ben på mina axlar och trycka in en fet kul. Marco första. Ding ding ding. Vad fan är en raccoon? Jag klickar en för mycket. 9 ska det vara. Nej! Jag klickade nog för mycket. Det var en missklick. Men vad fan? Det går inte att komma ikapp. Va? Explosive är det hot potato? Va? Jag var ju så långt ifrån dig! Va? Fule jävel! Nej, jag bastard! Oh. Nej! Nej! Hur fan kunde du lämna över den till mig där? Jag vill för fan 2-3 meter ifrån dig. Jag vet inte. Nej! Nej! Så kan han gömma sig. Åh, nu sket du det blå skåpet! Ja då! Åh, viktigt! Jätteviktigt! Åh, fy fan vad viktigt. Hur nära kom jag? Dör du tidigt nu så... Det tänker jag inte göra. Det tänker jag! Au! Aj! Står bredvid hela tiden. Fan! Nej! Du bara tagit om du är bra på kaffe. Nej. Jag tar det roliga. Nej! Jävlar skit. Ja,
Ja, nu kommer inte jag kunna komma ikapp längre alltså. Jo då. Nej! Det är ju typ 10 kvar. 9 kvar. Bra! Nu har du ju för fan OC. Jag kan inte spela detta. Vänta, jag får se här. Hitnote. Hitnote. När ska jag bli Aeropad. invitad och hela tjommar? Efter denna. Vänta, är det pil upp, ner, höger, vänster också? Ja. Verkar så. Kom igen nu, Leon. Nej, det! Vad, jag klickar ju! Du fuskar ju, Koppa. Men det här är fan inte oss. Det är gärna skit. Ja, vi bjuder in Erik. Ja, men jag hade kunnat vinna ju. Ja, men Okej, får ni jag ta. ska beställa mat så ska jag köra och hämta mat sen. Jag kommer tillbaka sen. Men vad fan, det är ingen som är här. Nu får du vänta, du får med en till. När alla är med. Ja, men jag kommer tillbaka sen så. Ja, Leon, Jag mutar så länge. gör det. Ja. Va? Jag vet, jag har redan sett den videon. Så jävla fucking mätt alltså. Ska vi starta? Nej. Nej. Ja? Ha? Så ja. Kör utan bot nu. Ja. Let's see here Varför, now. varför får man inte välja sån här back? I'm gonna order some food. I'll Ja. be back a Man little måste ha later. 5 trophies för att använda dem. Hur fan får man 5 trophies då? Då är det bara Man kör farma. board i gamet. Vi kör eller? Vänta på det. Smurf, du skickade med en cola. A few months ago, a developer who worked on game engines reached out to me to discuss misconceptions going on regarding how consoles relate to PC. He had a lot of interesting things to say in general, but for me, the highlights really were talking about how the PS3 ushered in utilizing more than 4 cores, and then the Xbox One and PS4 ushered in making sure it can't just be clock speeds on a quad core, that with the low clock speeds of the 7 cores in the PS4 and the 8 cores in the Xbox One, developers actually had to correctly parallelize gaming workloads. And there were other interesting tidbits as well. He said that, well, the N64 definitely was more capable in terms of brute force. The PlayStation 1's disc player was a game changer, and well, a lot of developers thought they couldn't even utilize the space because of how slow you read discs compared to flash storage. It forced developers to find a way. It forced developers to come up with predictive loading.
basically ushering in what we needed to make open world games. And that was the pattern of the conversation. Basically, consoles add a bunch of new stuff as a new baseline, and then developers find a way to use it to make the things they want to creatively. That a lot of the game engines we have now on PC can thank previous gen consoles for it happening. If it wouldn't have been for consoles forcing devs to use a new baseline and get creative with how to make what they want, they would have insisted on just using brute force to their own detriment eventually. And that goes for processors, which is the main subject of this video. The next generation consoles will indeed be more powerful in all ways. The graphical performance will be at least 4 times better, up to 6 times better. There will be more RAM for bigger worlds. But really, when you get down to it, the big difference is going to be the upgrade in storage and the upgrade in threads. The storage I've talked on in length. You know, the PS4 and Xbox One basically targeted slower hard drives. We're talking 50 megabytes per second of bandwidth to send data. And they're not going to SATA SSDs. They're going to Gen 4 SSDs. And that is a literal 100x uplift. At least in the case of the PS5, from what I'm told, going from 50 megabytes in a standard hard drive to not 500 megabytes per second in SATA, but 5 gigabytes per second in Gen 4, 100x, and they will leverage that. And they will leverage that for better loading, for entirely new dynamic rendering methods, but also to be able to supply their immensely powerful processors. You know, if you really break it down, I mean, the PS4 had a 1.6 gigahertz 7-core, 1 core of the 8 was disabled for yields, and then it had an ARM processor for background tasks. Now, the Xbox One base had 8 cores, but one of them had to use half of its utilization for background tasks because they didn't have a background processor. In other words, it was kind of 7 to 8-ish core equivalent, clocked super low. Now we're moving to 16 threads with double the IPC at double the speeds. We're talking at least an 8x in CPU performance next gen. This is done. The writing is on the wall. AMD is flooding the market with $80 12 thread 1600s so that there is no excuse. So that even if you were stuck with a quad-core i7, it cost almost nothing to upgrade to something that can keep up with consoles. But here's the funny thing. Intel was planning to catch up with this too. Intel saw the writing on the wall. They knew we weren't going to be using quad cores forever. We were starting to stall out all the way back to Haswell. You started to see Battlefield 4's multiplayer tax i5s with some levels of stuttering. Intel knew what was coming. And they were working with devs to make parallelization better as well. Except, as you would expect, Intel wasn't just going to give you 8 cores or 16 cores automatically. No, they wanted to do things on their own terms, forcing you to mass at once upgrade to 6 cores when it was dirt cheap for them to make 6 cores, and only when it was dirt cheap. This is the story of Intel's slow-moving coup to make quad cores obsolete and how it massively backfired on them. The fact of the matter is that Intel was planning to move to 6 and 8 cores by around 2018. But they wanted to use 10 nanometer. You see, Intel had gotten drunk on the profits. They die shrunk Sandy Bridge to Ivy Bridge, and then they also went to Haswell, and then 14 nanometer Broadwell and Skylake. Look how much smaller these dies were getting. Smaller dies, once yields catch up, mean even bigger profits. And so they wanted to make you buy these tiny little quad cores for outrageous prices until they could make a 6 or 8 core in the same package with decent yields. And that would require 10 nanometer. And they knew if they could get to Willow Cove by then with 30% higher IPC, or even just Ice Lake with 18% higher IPC, that would be a death knell if Zen wasn't an absolute home run. Intel knew they would have to scale performance with more cores, but they wanted it to be 6 and a smaller die size than a quad core so they could make ever greater
profits. And they knew if they delivered a massive IPC increase while moving to 6 cores around 2018 to 2020, no one would say anything. Really, because nobody could if AMD wasn't competing. And the hubris really was legendary. All the way in 2016, it was starting to become clear that Zen would be better than expected. That Zen wasn't something you could just ignore while their 10 nanometer process was floundering. But even then, even when we knew Zen would really challenge them greater than anyone had expected in 2015, they were still planning to not release Coffee Lake, a 6-core 8700K, until late 2018. They were going to give Zen a whole year on the market. This shows you just how much they were still underestimating AMD. And they thought they could get away with it. And they thought in the meantime, they'll just work with devs on programming for 12 threads. That's something Adored's actually covered, that Intel was working and is working right now with devs on scaling performance in a more parallel manner in games. However, Zen turned out very well. And one of the greatest things to backfire for Intel was their assumption that they could just keep the performance crown and that AMD wouldn't really go past 8 cores, 16 threads that quickly. And think about it. If you're programming games for a dual core, really you're pretty much programming for a single core and offloading some tasks to the second core, and then the second core is also used for background tasks. So devs didn't need to learn that much to program for dual cores. Then when you move to quad cores, again, they really just offloaded a few more of the tasks for the second and third and fourth core, but the first core was still heavily used. You can get away with that. But once you tell devs, hey, you can't get lazy, you're not just going to program for a few cores, you're going to program for 12 threads, that changes the paradigm. That means an engine built, right? If you build an engine for a quad core, you almost just built it for a dual core. You just offloaded a few more tasks and the first core is still going to be used way more. But if you build an engine for 12 threads, I mean, it should scale with more than 12 threads, right? If you're forced to parallelize the workload for more than a handful, it should parallelize for up to 32 threads or more. And that's what we've seen with the 3950X, actually utilizing the majority of the threads already in some newer games. And that's something Intel just did not account for. All Intel can really do is offer lower and lower prices. And they have a lot of room to go, as I've talked about in other videos as well. And as I've been told recently by some sources, we already know Intel's preparing a 22-core to go above the 18-core. They don't like the idea of a 3950X, a mainstream, though expensive, 100-watt chip beating Intel's power-guzzling HEDT flagship. They want a better flagship, so that's coming. And if necessary, I think they'll bring out even higher core counts. I think we could get to a situation where by the end of next year, Intel has 28 cores for about $1,000. These things are not expensive to make. But the problem is, I don't know if that will even matter. Already you can see AMD lowering prices across the board. We have the 1600 12 nanometer edition settling in at around $80. I'm not sure how any Intel Pentium could compete with this. Basically, Intel will need to put their 4-core 8-thread i3s below 100. And also we have the 2700X. Again, though 8 cores, these are dirt cheap on 12 nanometer. AMD can spit these out. And I think the 3800 will be this new holdover segmented part. Let me explain. From what we can tell, Zen 3 will be an even more staggered launch than Zen 2, and I thought ahead of time Zen 2 would be incredibly staggered. All of these Zen architectures have pluses and minuses when you consider cost to manufacture. That's why they continue to spit out 1600s and 2700Xs, because they're so cheap. So I think that's just how that's going to stay. I don't really expect an R3 Zen 2 chip anytime soon, unless it's some kind of weird cut down Renoir. I just don't really see it happening. All of this is to say the overall lineup will probably be Zen Plus as a holdover for dirt cheap APUs and laptops, and then also
for $80 1600, $120 2700X. And then they will continue to make Zen 2 chiplets for Epic. So, well, they have over 95% yields. They'll probably just start selling the 3800X as the Zen 2 holdover, and then there will be a Zen 3 rollout above that. I just don't know how Intel can compete with that, especially when you consider there really is kind of a price floor in these Xeons and a limit to how many times they can rebrand them with higher clocks, when the previous gen will flood eBay and limit their ability to sell the new models that really aren't that new. And look, yes, I am told that things are better inside Intel, that the better projects are being recognized again, that people are firing on all cylinders, and that at least internally, they've admitted they screwed up, that they're getting on track again, that 10 nanometer will be a real node in late 2020 through 2021 as they start transitioning into 7 nanometer. And it's good to see them publicly admit it too, to say that, yes, we screwed up. These are all good signs. This tells me that Intel will have a resurgence to a certain degree within a few years. But the fact of the matter is that full 7 nanometer transition can't even possibly be completed based on the amount of EUV machines being manufactured every year until the end of 2023. So yeah, Intel can swing back in 2 to 3 years, and it will probably be pretty great. But a lot has changed in the past 2 years with how fast AMD's been innovating. And basically, for the most part, outside of a few key products, the next 2 years for Intel are basically going to be like this. Take as many punches as you want, AMD. I have nothing. And I shudder to think how many haymakers AMD may be able to land in that amount of time. Even if Golden Cove is incredibly impressive, will they really be able to produce it in good volume until 2023? And how good does it actually need to be? Doubling of IPC over Skylake? Maybe. I mean, AMD will be on Zen 4. And I shudder to see the Zen 4 versus 14 nanometer processor comparisons if Golden Cove is delayed at all. But it is what it is. Progress waits for no one. And Intel waited for progress. Hope you enjoyed this video. It's one of those scripts I've had for a couple weeks that I just didn't have time to get to until now. And I have a lot more coming. Almost through all of my insider info I've been bombarded with for the past month. Be sure to subscribe to see the future videos, like it and share it, ring the bell button, and if you do like my content, whether it's this, Broken Silicon, or my other podcasts, please consider supporting me on Patreon. That really is what makes this all possible. All right, thank you. It's a really big day for all PC gamers and content creators and everybody who loves high-performance processors. It was only 2 years ago that AMD doubled the core counts of Intel's competing mainstream products. Like, for real this time. And then, just when it seemed like Intel had finally clawed their way back into the fight, So Threadripper 3000 reviews are right around the corner. I'm not exactly sure when this video will come out, but it should release right before we have the embargo lifted. And, well, many of you probably don't need to see any reviews. There are leaked benchmarks of how it will perform, and we can pretty safely assume, you know, its single-threaded performance will be a little lower than the 3950X because it has, you know, slightly lower boost clocks, and the overall multi-core score will be substantially higher. I feel like there are some opinions out there that I want to address and some thoughts I want to throw into the zeitgeist before we look at these reviews. It really stems around two things that I'm not sure I agree with, or at least I don't quite understand. First of all, a lot of people seem to be mad at the prices, or at least disappointed, the price of Threadripper 3000.
And furthermore, there are a lot of people that seem to not get what the 3950X is. Who is this processor for? So that's really what I want to address. Who is the 3950X for? And therefore, who is Threadripper 3000 for? And I do think it's actually easiest to start with Threadripper 3000 before we get to the 3950X. And to really explain what I believe the new positioning of, I guess, CPU segmentation is and why it might make sense, is to divide creators into 3 categories. And the first category to talk about is what I call serious professionals. AMD would say these are the people that do intense content creation. Of course, I think this is a stupid way to put it. I think they should have put serious content creation because that better captures what someone who needs as many threads they can get is actually looking for. These are the people doing outsourced render and editing work for legitimate Hollywood movies. Maybe not always the top tier Marvel movies that have their own render farms. People working on indie movies. Indie movies can go up to $1 million budgets now. They might come to you and say, hey, we have a horror movie, an indie horror movie, and we have saved up a CGI budget, and we only have $100 grand, but we make the monster kind of hidden the entire movie, and so we have 1 minute where we want to show it, though. You have to. It's like Chekhov's gun. If the gun is shown in the beginning of the movie and put away, it has to pop up or people aren't satisfied. So it needs to look really good for that minute. Here's $100 grand to, someone who who has a proven track record doing this for lower budget movies, or for a team of like 10 or 20 people, maybe 20 people. That's not uncommon. These are serious professionals. They're not just creators. These are people where if a processor is 10% faster, that means they can render 10 scenes that week instead of 9. They will pay every penny. AMD could not keep the 2990 WX32 core in stock because those houses were buying those suckers up over and over and over to run Blender. Threadripper 3000 is decidedly for this market. This is who it's for. People who have a lot of money, but not their own mega render farms, and will pay up as much as they can for the few rigs that they know they can afford. And that brings us to the next tier below serious professionals. These are what I would call semi-professionals. We used to call almost everyone who bought HEDT products a semi-professional in the past. But if you ask me, with how powerful some of these HEDT chips are getting, and at their price level that's below, 5 to 10 grand, I think it's time to divide these groups up. Some semi-professionals will, for sure, buy Threadripper 3000. These are people where often, again, every 10% is worth every penny, but maybe they're not doing this 24/7 as their only day job, or maybe they're not doing it, as AMD would say, as intensely as the people who want, a $2,000 32 core might be. These are the people that have the money. They'll pay $10,000 for a rig sometimes, but most of the people in the semi-professional market, like I would say I'm maybe at the very bottom of this, care about price performance. I care about price performance. And well, concurrency, how many things I can do at once matters, because this is basically my only rig that I really use for gaming and editing. And well, I don't have that much spare time outside of my, regular job to do this stuff, so downtime is a problem. I have some room to budget my time for when I do this or do that. I can let it render a little longer while I go into a meeting while it's working in the background. I have room for this. It's not always 24/7, and it's not literally translatable that every 10% more performance I get will give me 10% more money. That's certainly not true. And yet, I was kind of waiting for Threadripper prices on bated breath, like a lot of other semi-professionals, because I was hoping to be $1,000 or less for some entry level to that immense amount of I/O, the quad channel memory.
But that's because we've gotten used to what Threadripper used to be, not what it's about to become. The thing is, Threadripper's price performance for the 1000 and 2000 series was so good that it was, in my opinion, kind of a happy coincidence that it both made sense for semi-professionals and casual creators with deep pockets to buy the same products you had real professionals buying. So you had people who were always considering $700 to $1,000 processors, you know, people who bought the 6-core, you know, i7 990X, you know, Gulftown processor. Those people were like, yeah, 16 cores. If I can make use of 12 cores 10 years ago, I'll make use of 16 cores now, and it's $1,000. How awesome. And then you just had other people going, well, I'm not buying Epic, but I'm a professional. $1,000 sounds good. Glad it's cheap. But things did change when Zen Plus came out, and you had a 32 core that already was like not really meant for gaming and really just for people that actually do care. Time is money. And AMD charged up for it. They charged $1,800. But then on the same platform, you could get a 16 core for $900, and so semi-professionals rejoiced. But AMD's not a newcomer anymore in the HEDT. They're not dormant. They've been dominating for years, and now they're moving up the performance more instead of the price lower, because that's who this was always really meant for. They just couldn't get away with charging more before. And, well, I mean, the previous ones cost less to make, too, let's be honest as well. A full 64-core Epic chip is like the equivalent of 1,000 millimeter squared die. I mean, it's just bigger, too. It's bigger, it's more, and it's for people who need more, not want. It's not really meant for all semi and serious professionals anymore. And this brings me to the bottom of the creator list, what I will call casual or part-time creators. And I don't mean that as an insult, but they are casual creators. These are often YouTubers, you know, without tens of thousands of viewers, maybe people who do CGI for really low budget indie movies that just need a little bit of CGI here and there, and they're really efficient at doing that, but they don't rely on it for all of their income. Or, I mean, if they do, they don't want to work 24/7. They just kind of do. Maybe they're a retired CGI artist that just likes doing a few things for fun to stay sharp over the weekends, you know. Those type of people, casual creators. That's who used to dream of getting a Threadripper because the entry level was so cheap. But now you're being forced to decide. Do you actually need all of this I/O? And is every 10% rendering power worth it to you? If the answer is even kind of no, then AMD has an answer for you. It's called the 3950X. This is the processor that fills the gap in between the standard desktop user who wants a lot of cores, a la the 3900X, and the people that want a Threadripper-like system. And I mean that quite intentionally. Threadripper-like. And yeah, I know that the 3900X is better price performance, and for most, honestly, content creators, it's more than enough. But I would make the same argument about the 3800 or 3700X. The 3700X, or maybe even the 2700X, is more than enough for most content creators, even those who multitask a lot. So if you say the 3950X isn't worth it, then neither is the 3900X for most of the people you're probably talking about. In other words, the 3950X is for the exact same people that the 2950X was for. That is who the 3950X is for. It is the 3950X replacing the 2950X. And you know what? Now it's 16 cores for $150 cheaper on a platform that starts at a lower cost. They are lowering the bar for people who want this many threads, or actually more performance than what these threads would have given you before. And then people will say, well, Tom, what about the I/O? What about the goddamn I/O? Bear with me. I have a point to make here. Maybe one of the main points of this video. And that's this. So I just pulled up, you know, one high-end X570 motherboard. I didn't spend that much time. I was just, you know, on Newegg, and I'm like, all right, let's just pick one that costs, you know, like $300 or something. What can this support? It can have, let's see, it has
what you can put 2 full graphics cards in here, and there's extra PCIe slots. And remember, this is PCIe 4.0, so over time you'll be fine if you're using ×8 PCIe 4.0. It's not going to affect your gaming performance really at all, if literally at all. And let's see what it also supports. 2 M.2s and 8 SATA drives. I mean, that is more than enough for almost anyone. And I mean almost anyone, because let's go through some random YouTube videos here. Like this guy who says, this is the computer you need for serious video editing. He says you need this just a year and a half ago. And it was 10 cores, 32 gigs of RAM, and let's see, 2 storage drives. Wow. What an editing rig. Because when I look what X570 supports, it can go up to 128 gigabytes of RAM, and it actually supports ECC memory. 128 gigabytes is enough for almost everyone, including hardware unboxed, guys. I mean, it's almost impossible for me to find a serious content creator or tech tuber who has need for more than, I mean, if you look at their builds, it's all 32 gigabytes of memory. And I'm not shitting on, well, I am shitting on this guy, because, I mean, what is he doing with this Skylake X? But 32 gigabytes is enough for most people, and the 3950X supports 128. And you know what? It also supports 2 lightning fast M.2s, multiple, and when I say multiple, I mean over 6 SATA drives, and then you can also put in like a capture device. This is enough. This is enough for most people. And I don't believe the majority of people that say this won't cut it. This will cut it for the majority of people based on almost every single example I can find online of someone who's considering a 16 core. And if for some reason you're somebody who needs a lot of I.O. instead of faster I.O., like let's say for some reason you do need 20 drives in there and price performance is some real issue for you. Well, Zen Plus isn't going anywhere, and it's only getting cheaper. You can get the 24-core 2970 WX for like $900 now last time I checked, and it renders as well as the 3950X, or almost as well. So there you go. Just get that, get a $300 X399 motherboard, and just, you know, it's there. It's staying there. But for those people who want the newest Zen architecture because they might use it for gaming as well, or some other task that it just exceeds previous Zen architectures by miles, AMD's forcing you to decide now, and the consolation prize for deciding you don't need a Threadripper is the 3950X. AMD forced me to decide. I am not a poser. I am not someone who's going to throw thousands of dollars away on a Threadripper build that I won't really use. But you know what? I could actually use 32 threads. This is a picture I took a few days ago of me encoding/rendering a podcast episode for YouTube. This can take 45 minutes or longer depending on how long the episode is. And I'm playing a 64-player multiplayer game, Battlefield 5, with my brother Dan at the same time. And, you know, I wish I could have a bunch of Chrome tabs open too so I could be uploading and doing research in between deaths, but I can't. I have to decide, and you know what? The Radeon 7 wasn't the bottleneck. It was at like 80% usage, and my CPU was definitely maxed out. The 3950X is for me. I want to run concurrent workloads, and you know, if I have to stop at 64 or 128 gigabytes of RAM, I'll live with it. I don't need 256 gigabytes. I'm not going to pretend I'll ever do Crossfire again. And if I can't get a hold of it, the 3900X will be fine for doing all this research and uploading and rendering at the same time as well. And so yeah, the extra 4 cores over the 3900X and the extra 8 cores over the 3700X are worth it for me. I think it's time for people to be honest that almost everyone who was buying the, 12 and 16 core Threadrippers was buying it because the price performance was good and not because you actually needed 256 frickin' gigabytes of RAM. Please. And if you do, if you're someone that actually needs 88 PCIe 4.0 lanes, then Threadripper 3000's price isn't at all an issue for you. Threadripper 3000 is like 50 to 70% better in some workloads. And so it's going to cost
a little more, and for the people that need it, they will get it. So there you go. That's who all of this is for. The 3950X is for the same people, or 99% of you who are already looking at the 2950X, and now it's cheaper. And Threadripper is in a class of its own for serious professionals. This is the world we live in now, and it's a pretty excited one. And I think people should be excited. I don't understand this. I just don't want to see any more people going like, oh, this costs too much, and I wish I could buy a Threadripper, because Threadripper isn't the same as it used to be. HEDT means something different now. It's not just 2 extra cores or 4 extra cores. It's dozens of extra cores and more I/O than, as far as I can tell by doing research, almost any of you need. I've been making do with the 6700K all year, and I am just getting a bit tired of having to close one recording app while opening up another screen capture app and going back and forth. I wish I could just have everything open on every monitor at once and switch quicker and quicker. I do think it would reduce how much time it takes for me to make these videos for you guys. So I am looking at the 3950X. But the problem is, see, the 3900X just doesn't have as much of a wow factor, and the 2700X just keeps getting cheaper. And I'm going to be honest with you guys, the 2700X is getting so much cheaper that at a certain point, I might just get this over both and see if the 3950X goes down in price over the next year, or a Zen 3 thing comes out at the end of next year to upgrade to. I'll just get pretty much the same platform, maybe not a big liquid cooler, and throw a 2700X in there, get one fast storage device for the random read-write, and then when it comes time to upgrade, I'll just have the motherboard and everything ready and just be able to go and slot in a new processor, maybe with a more beefy liquid cooler. So that's kind of actually what I'm thinking about, in case you guys are curious. I'm kind of leaning more and more towards really trying to get a 3950X and targeting it, or going, well, if I'm going to save money, why would I go with a 3900X? I'm just going to get this like $100, right? Almost now, 2700X at Micro Center. But that's what I'm thinking. Hope you enjoyed this video. I really wanted to get this in everyone's heads before the Threadripper reviews come out. Who are these new high thread count processors for, including the 3950X? Consider supporting me on Patreon, where you can talk with me and other hardware enthusiasts in a Discord, get access to an exclusive podcast, Die Shrink, where me and my brother really dive into specific subjects that have to do with PC hardware and gaming. New one coming out, I think when this comes out, and more rolling out over the holiday season, in addition to 11 years of being a PC gamer, a multi-part series with guests, and Loose Ends is coming up soon with a special guest as well. Much more content to come. It is completely fan-supported, and if you are hitchhiking on the Patreons, that's fine. I get it. Just please share, like, and subscribe. All right, peace. Hey, big boy. Oh. Hello? Hey, buddy. Just calling you back. I heard you had some real nice hardware over there at Paul's Hardware. Oh, hey, Kyle. How's it going? Yeah, you sound a little weird. Did you, like, drop your phone again or something? Anyway, yeah, I got the new 18-core i9-10980XE from Intel. Just testing it right now. Actually, it's not too bad considering the price drop. That's great, Paul. I was thinking maybe you had those new Threadripper 3 CPUs too, though. Did AMD send you samples? I'm sorry, samples? What? Samples. I know you and AMD are real tight. Real good friend. They sent you new Threadripper samples? Actually, yeah, a big Threadripper box just arrived recently. I was planning to open it up after I finish off the 10980... hello? Kyle? That's weird. Usually he ends phone calls by saying, thanks for watching, like, subscribe, and I'll see you in the next one. Excellent!
Deepcool knows that there's more than one way to cool a CPU, so for air cooling fans, they made the Assassin 3, a 280-watt TDP tower cooler that stays chilly and silent with 7 heat pipes, dual 140mm fans, and a polished nickel finish. Or if you prefer water cooling, the Castle 360EX is a 360mm all-in-one with tasteful RGB lighting, exclusive anti-leak technology, and a copper-based custom designed for maximum cooling performance. To find out more about Deepcool's Assassin 3 or the Castle 360EX, click the sponsor links in the description. Okay guys, I have a big impressive package here and I'm going to show it off to everyone. This time it's from AMD and I think you know what that means. It's unboxing time. Just go ahead and get the lid off here. The heck? There's nothing in here. This just smells like some ungodly mix of durian and stinky tofu. I don't understand. This just got here. Nobody else knows this is here. What? Alright, hold on. I gotta call Kyle back. This makes no sense at all. Kyle, I have a huge problem. I don't know what happened, but my Threadripper 3 CPUs, they're just missing. They're not here. I got the box. They're not in the box. I was supposed to get the 32-core 3970X and the 24-core 3960X. Okay, man, it's okay. Calm down. Just, are you sure it's the right box? Did you tell anyone that they've arrived? Well, like the box arrived yesterday, and like you're the only one who I told about it, so I just opened it, and it's empty. It's completely empty. Wait, hold on. You talked to me? I didn't even know you were getting samples. Did you just say samples? Say that again. Samples. I mean, I know they were short on them. Samples. You never told me that they were giving you a sample. Sampos. Lyle. I guess I might as well do an unboxing of the Intel 10980XE. Okay, so today is weird. Like, completely apart from the fact that my home was apparently burglarized and my CPUs were taken, I don't remember any time in the past when there have been directly competing CPU launches on the same day from two different companies. But here it is. Today we have the launch of Intel's newest high-end desktop processor, the 18-core 36-thread Core i9 10980XE, and then two new Threadripper 3 CPUs from AMD, the 32-core 64-thread 3970X and the 24-core 48-thread 3960X. And just look at the prices. Intel has cut the price of their 18-core in half just about, down to $1,000 for the 10980XE, whereas its predecessor, the 9980XE, sold for $1,900 to $2,000, while AMD is launching their 24-core and 32-core processors at $1,400 and $2,000 respectively. Go back 4 years ago and tell me that AMD and Intel would be launching competing high-end desktop CPUs on the same day, and that AMD would have the more expensive ones, and I probably would not have believed you. That said, I must give a huge shout out to Kyle, aka Bitwit, for collaborating on this video and providing me with the results for the Threadripper 3 CPUs, which I do not have here. We did a little swap, so both of our reviews could have the numbers for both Intel and AMD, as he said that his Intel 10980XE also mysteriously went missing, but check out his video for more on that situation. I'll post a link to that in the description. Now I really want to get into my benchmark numbers, and there I am focusing primarily on raw CPU performance as well as a bit of gaming, but when I say today is weird, it just is. For example, first and second gen Threadripper CPUs worked with X399 motherboards, but Threadripper 3 needs a new TRX 40 board. That means there's no backwards compatibility on the motherboard side from AMD for this generation, whereas Intel's 10 series high-end desktop processors will still work in an existing Intel X299 motherboard as long as you do a BIOS update first. These are high-end desktop CPUs, so bear in mind there's a difference between high-end desktop and mainstream. They're going to use higher-end, more expensive motherboards and feature quad-channel memory support, as well as a lot more I/O than mainstream platforms. Intel gives you 44 direct PCIe 3.0 lanes to their highest-end CPUs for connectivity, while AMD is giving you even more connectivity with 60 PCIe 4.0 lanes on the newest Threadripper 3 CPUs, and that's not even including the chipsets. It's just something to keep in mind if you're comparing today's launches on the AMD or Intel side with something like the recently launched 3950X, which I will be doing in my benchmark numbers today. This has 16 cores and 32 threads, which is a lot for a mainstream platform, but it is still based on the mainstream AM4 platform, dual channel memory, 20 PCIe 4.0 lanes for support, so you're going to get a lot more with Threadripper 3 or Intel high-end desktop than you are with the mainstream CPUs, and that may or may not be a concern to you.
AMD's Ryzen 3000 series CPUs, as well as the new Threadripper 3s, do have a couple nice features though. They're based on the 7nm lithography, whereas Intel is still working with 14nm, and they feature native support for PCI Express Gen 4, as already mentioned. So Intel is coming into this launch with fewer cores, less connectivity, and a platform that's almost 2.5 years old now. But they have also slashed their prices. Finally, Intel is the budget option in today's video with the $1,000 10980XE. Like I said, this is weird. Let's take a look at my testbed setups though. There are 4 of them this time around, technically 5, but socket AM4 and X570 on AMD mainstream, socket LGA1151 with Z390 for Intel mainstream, socket LGA2066 with X299 for Intel high-end Core X CPUs, and then the new socket STRX4 motherboards with the AMD TRX40 chipset are for AMD's Threadripper 3 series CPUs, and those are all brand new. Now, all of my rigs are open test beds like this one, and I've made my best efforts to make them run the exact same memory, CPU, cooler, and graphics card where possible. For cooling on just about all the setups, we're using the NZXT Kraken X62, which is a 280mm all-in-one liquid cooler. That is, except for the 9980XE numbers, I had an existing custom loop with an EK monoblock and a 360mm rad on that setup. The memory setting we are going for is DDR4 3600, CAS latency 16. We have a 2x8 gig setup for my mainstream platforms and a 4x8 gig quad channel setup for my high-end configurations. All these rigs are going to support a 500 gig class M.2 NVMe SSD. The graphics card is the Asus ROG Strix RTX 2080 Ti OC, running at its out-of-the-box manufacturer's settings, and all the systems are running Windows 10 version 1903 with the latest updates. AMD mainstream is using the Gigabyte X570 Aorus Master motherboard UEFI version F10A, which includes the latest AMD microcode updates. That's version 1.0.0.4b, by the way, and that one's powered by a Corsair HX1000i Platinum power supply. Intel mainstream test bed is based on the ASRock Z390 Taichi Ultimate motherboard and an EVGA Supernova G3 750-watt power supply. My Intel high-end desktop test bed uses the Asus Prime X299 Edition 30, which is just newly launched. Very clean-looking new motherboard from Asus, and it's got the Cooler Master V1300 power supply. My i9 9980XE was tested on an Asus Rampage 6 Extreme motherboard with a 1300-watt Thermaltake Tough Power Grand power supply, and all the high-end systems are using this G-Skill 32GB Trident Z memory kits, mostly running at 3600 CAS latency 16, and then for a couple of the configurations I did the overclock setting by plugging in the XMP values. Lastly, the Threadripper 3s were tested by Kyle using an MSI TRX40 Creator motherboard and a Corsair Dominator Platinum 4x16 gig kit of DDR4, but also set to run at 3600 speed CAS latency 16. So in total we have 8 CPUs in this roundup. High-end Intel represented by the 18-core 10980XE, which I also ran in an overclock configuration with slightly faster memory using MCE and Asus AI Auto OC. We also have the former top-end 18-core 9980XE, which I was also running in MCE mode because otherwise the clock speeds can be very conservative for that chip. Mainstream Intel is represented by the 8-core Core i9 9900K and the 8-core 9900KS Special Edition, which runs at 5 GHz. For AMD, we have the mainstream 16-core Ryzen 9 3950X, as well as the 12-core Ryzen 9 3900X. And for Threadripper 3, we have the new 32-core 3970X and the 24-core 3960X. And now let's get into some benchmarks, starting with frequencies, power draw, and temperatures. Here on this chart, I am showing you the peak frequency across all the tests that each CPU hits, usually on just a core or two, as well as the sustained average frequency during an IDA64 system stability test. Turbo tables have clearly been reconfigured for the 10980XE, and at stock it hit 5.44 GHz. But just very, very briefly, that was during GTA 5, by the way, which was impressive, but again, very, very brief. The all-core 2.89 GHz average that you see here is during IDA64, which uses AVX instructions, triggering the AVX negative offset, which reduces the clock speed in order to reduce temperatures when dealing with AVX instructions. It's pretty effective, but it also results in a much lower clock speed. In the Blender test, the CPU ran at about 3.1 to 3.2 GHz across all cores at stock. Low clock speeds also cause very low temps though, which is nice, I guess, but I am glad I had time to also run this CPU with a set of overclock tests where the 10980XE was sitting comfortably just shy of 4.4 GHz across all cores, although the peak frequency was lower with the overclock setting compared to stock. It only got up to 4.9 GHz. Please note though that we didn't get overall peak frequencies for Threadripper 3, so I've left those values out of this chart. Next we have temperatures. These were also measured during the IDA64 stress test.
both the average and maximum, as you can see here. While the 10980XE's performance was a bit lacking at stock, you can see why Intel might be hesitant to ship it at higher frequencies, as the temperature jumped from 45C to 65C after I enabled the overclock, about 20 degrees, but still staying well within the realm of reasonable operating temperatures, especially if you're comparing it to some of these Ryzen processors. That seems to indicate to me that there is more overclocking headroom with these processors, and we've seen 9980XEs overclocked to 5 GHz across all cores, although that's only with very specific samples. I'd be curious if the 10980XE was able to overclock a little bit better. That said, all I wanted to do for my testing today was something that was relatively easy to implement as an overclock, and the Asus AI OC is actually pretty functional in that regards, and I think that allowed me to get much more comparable benchmarks to throw up against our Threadripper 3 results. The Threadripper 3 results, meanwhile, were noticeably warmer, although they did maintain 3.9 to 4 GHz clock speeds, even though this is an all-core stress test going on 24 or 32 cores. The 3960X ran 8 to 9 degrees hotter than the 3970X, showing just how much an 80 Hz frequency difference can make when it's multiplied across so many cores, even if there are fewer cores on that chip compared to the 3970X. Power draw next is the other side of the efficiency discussion, and we're measuring full system draw during a Blender CPU render test, as well as peak draw across all tests. Note how much of a difference all-core frequency makes in terms of power draw, with the 10980XE showing very good efficiency at stock, drawing just 245 watts on average, but then jumping up to 431 watts with the OC. Threadripper 3, meanwhile, ships with an all-core frequency range that scales with your cooling, so it will both generate more heat and run faster out of the box. Even with 24 or 32 cores at about 4 GHz though, the Threadripper 3s are still below 400 watts average draw, edging out the overclocked 10980XE. And now let's get into some actual benchmarks, and I've gone ahead and sorted these so you can tell which ones are best, and I'm going to be comparing most of these using the 10980XE as sort of a baseline standard. So we can see how much benefit we get just with that overclock. We're about 32% faster by enabling MCE and that AI overclock. That allowed the 10980XE to break 10,000. Meanwhile, of course, those Threadripper CPUs, just with their massive core and thread counts in a test like Cinebench R20 that takes advantage of all the cores and threads, massive scores of over 13,000 and over 16,000 respectively, that 3970X score is 117% faster than the 10980XE, but it's also 100% more expensive, so keep that in mind as you watch the rest of these benchmarks and let me know if the 3970X is worth twice as much as the 10980XE. Let's move over to Cinebench R20 single-threaded mode. This is kind of the great equalizer because we're only looking at the performance of a single core on each CPU. The 3000 series CPUs from AMD have gained a lot here, and they're actually in the lead with scores of 530 and 534 for the 3950X. Note that the 9980XE is sitting at the bottom here with 447. That is absolutely due to its low clock speed out of the box. And my overclock on the 10980 actually did better with all cores than it did with a single core. It was actually slightly slower with a single core, which is why the overclock performance is actually a few points behind the stock performance. Next up is CPU Mark, which is part of the Passmark Performance Test Suite. We're going to be looking at overall scores, and then we'll move on to single thread. Overall, massive score from the 3970X almost broke 50K, 49,376. That is the highest score I have ever seen on this test, although the 3960X was not too far behind with a score of 47,700. Meanwhile, we have a grouping of CPUs right around the 30,000 range, 10980XE overclock coming in at the top of that heap, but the 3950X and 3900X doing a very good job considering that they cost $750 and $500 respectively. Here's the CPU Mark single-threaded test, and again the 3950X comes out on top. The Threadripper 3 performance here is also quite good, and they're just shy of the 3000 mark. They're actually right up there between the 9900K and the 9900KS, which were formerly the champions in this area. At least the 9900K was before the 3950X came out. But of course, single thread performance suffers if you're not running at a high frequency, which is why the 10980XE and 9980XE are down at the bottom. Next up is Blender, which is rendering software, and this is the Splash Fishy Cat render, which goes by pretty quick. Usually it lasts 20 plus seconds, but with the 3970X and 3960X, we broke not just the 20-second mark, but the 10-second mark, 9.07 and 9.77 seconds, respectively. Again, that's really fast performance from the 3970X, but the 3960X is so close to it, it's like, why are you going to spend the extra $600 for the 3970X when the 3960X is doing so well? Here's the BMW 27 test, and again here, this is a time in seconds, so lower is better. The 3970X did it in 51.1 seconds, broke the 1 minute mark. 3960X couldn't
quite do that, but it was still very close with 62.3 seconds. Meanwhile, the 10980XE took 144.8 seconds. Bear in mind here, the 9980XE and 10980XE are really similar chips. It's really just the clock speed difference between them that's making the difference. Since the 9980XE was running with MCE enabled, so it's hitting higher clock speeds, it will generally be outperforming the 10980XE. That's part of the reason why I included overclock numbers for the 10980XE, and also because I had the time, because I wasn't testing Threadripper 3, because Kyle was doing that instead. Here's Adobe Premiere Media Encoder, and this is testing a 3-minute 4K H.264 encode at 40 megabits per second. And again, the 3970X wins with a time of 122 seconds, and the 3960X is like, hey, I'm right here, why do you cost $600 more than me? Meanwhile, once again, we have a slugfest in the middle between AMD's 3000 series mainstream CPUs and the 10980XE and the 9980XE. If you're looking at this and thinking, why would I ever buy a 10980XE when the 3950X exists, you have to bear in mind connectivity and other features of that platform that might make it more appealing. But of course, the 3950X, it's a beastly processor for $750 even, so I think for a lot of people, that's still going to be the processor to go for. Here's Handbrake 1.3. This is a video transcode test, taking a 4K video and transcoding it down to 1080 using the fast preset. We have the encoding speed in frames per second as well as the time in seconds, both listed here side by side so you can look at both. And here for some reason the 3960X actually performed a little bit better. Kyle actually came back and retested the 3970X, but it was pretty late and I wasn't able to update this slide for it. So it does have more performance available in this test. Meanwhile, though, the 10980XE showing that it can actually get pretty close to the 3960X and 3970X when it's doing the right test and trying out the right thing. 55.1 average frames per second is not bad, but again, you gotta overclock your 10980XE to get all the performance you want out of it. Let's move over to V-Ray 4.10.07. This is a score in K-samples, so here higher is better, and the Threadripper 3 3970X managed to break 40,000. Again, breaking barriers that I've never seen broken before, so that's an impressive score. The falloff looks a little bit more linear here, and once again the 10980XE, at least in overclock mode, was able to keep up a little bit better, but again the 10980XE at stock was not able to outpace the 3950X. And the last of my CPU-focused performance tests is Corona 1.3, again time in seconds here, so the 3970X wins with a score of just 31 seconds total taken to complete this test. The 3960X coming in just 6 seconds behind it though, and the 10980XE coming in about 8 seconds slower than that. That makes the 3970X 84% faster than the 10980XE stock. That means compared to the 10980XE stock, the 3970X is 84% faster, 3960X was 54% faster, and the overclocked version of itself was 27% faster. Let's switch over to some gaming tests, starting with 3D Mark Firestrike Ultra. I don't think people are going to be shopping for these high-end desktop CPUs specifically for their gaming performance, but often people build computers that they use for multiple things, so maybe you're interested in what the gaming performance happens to be alongside the CPU compute performance as well. And heck, we might as well throw some anomalies into the benchmarks anyway, because the 10980XE OC actually wins in this test with a physics score of 33,671, and the physics is the test that's primarily focused on the CPU's performance. 3950X was just a smidge behind. Meanwhile, the 3960X and 3970X are much further down the stack, actually further towards the bottom, playing around with the 9900K and KS, which means to me that this is probably a software issue. This test is probably not running exactly the way it should with these processors, or the software is simply choking on the fact that there are so many cores and threads available with the Threadripper 3 CPUs, so it's not using them to their maximum potential. That said, the actual graphics performance between all of these CPUs was pretty much the same. They were all within a margin of about 2 to 4% performance-wise between each other. Meanwhile, over on 3D Mark TimeSpy, we have some more anomalous performance for the 3970X in particular. This was another test that Kyle did an attempt to rerun, and honestly, this just boiled down to the fact that it's a holiday week. We have a lot going on. There was not enough time to properly retest this, so I've included these numbers because those were the results, but the 3970X obviously should not be performing worse in the CPU-focused test than the 3950X, given that it has double the amount of cores and threads available. That said, for some reason, the 3960X performed really well and actually had the top CPU score in this test with 13,565,
Meanwhile, the 10980XE managed to come in second with a score of 13,450. Now we're going to run through a few actual games. We're playing this at 1920 by 1080 because you want to play at a lower resolution if you're trying to test CPU performance, because otherwise you're going to be testing graphics performance and all the results will be the same. These are also tests where Intel's mainstream 9900K and KS typically rule the roost, so it's kind of cool to see the 10980XE overclock coming in with the win here and an overall frame rate of 162.8. Even its 1% low is really nice there at 123.5. And this was also a test where all 4 Intel CPUs managed to come in with better scores than all 4 AMD CPUs. That's not the case for all of my game tests though. In GTA 5, the 9900KS once again reclaimed its crown with an average frame rate of 176. 3950X was coming in just behind it though, actually 3950X and 3900X, both with 168 average frames per second. Meanwhile, GTA 5 proving that it prefers higher frequency to more cores because all of the high-end desktop CPUs are in the bottom 4. Finally, we have Metro Exodus here, and once again the 9900KS is on top with an average frame rate of 111.8, 9900K right behind it, then the 3900X, then the 3950X, and then once again all the high-end desktop CPUs. If you're going for purely gaming performance, a high-end desktop CPU is probably not where you want to go, but it is good to know that you can still, of course, game with these processors. You're just going to be looking at a drop-off of 5 to 15%, depending on the game that you're playing and the resolution. Once again, if you're playing at a high resolution, like 4K, for example, and you're more GPU-bound, you're not going to be seeing this type of variance between CPUs. And now for some overall slides, just to give you guys sort of a look at all of my tests combined together in one sticky pot. This is the overall compute performance here, so I just took the compute tests, and we're using the 10980XE as the baseline here. So you can see, for example, the 3900X was about 5% slower in the compute tests than the 10980XE, whereas the last gen 9980XE was actually just a smidge faster, 100.8% of its compute performance, but again, it has MCE enabled, which meant it was running at a higher frequency. 3950X was also beating it, and this is also, I think, a good reason to show that you should be overclocking the 10980XE if you happen to get one, because the 10980XE overclock was able to beat the 3950X. And then, of course, the Threadripper 3s are way ahead, 47% and 58.4% faster because they got all them cores and threads. Here's the same accumulated performance look at gaming in particular, and once again here using the 10980XE as the 100% baseline. We're not seeing too much of a drop-off for the 3960X. There is more of a drop-off for the 3970X. Again, bear in mind there are some tests that had anomalous performance with the 3970X in gaming in particular, so those are probably skewing the results somewhat. That said, you can get more performance with a CPU that has higher frequencies across the board, 9900K and KS about 6% and 10% faster. And then even the overclocked 10980XE, even though it wasn't hitting as high of a single core frequency in the overall tests, it still managed to get about 4.5% more performance out of the games than the non-overclocked version of itself. And here's my final chart, which is price versus performance. Again, with the 10980XE as the 100% baseline for all the comparison tests, and you can sort of see the relative performance down there at the bottom. And you might be thinking to yourself, is 58.4% more performance worth 100% more of the price for the 3970X compared to the 10980XE? That might be one way to look at this. You might also look at it and say, well, 47% more performance for the 3960X might be worth 40% more of the price since it's $1,400, and that seems to be the indicator to me that the 3960X just is much better priced compared to what you're able to get out of it, at least with the tests that we were running today. And then I also like to show this because the relative gaming performance is just generally pretty minimal, so it's just going to show you that if you are considering the various prices of CPUs in this range, you should be picking more based on the compute performance that's available to you than the gaming performance, because chances are the gaming performance is going to mostly be a wash unless you're playing at 720p resolution, which you really shouldn't be. So I am just so confused coming to the end of this, because these videos used to be fairly formulaic coming to the end. I would say something to the effect of like, AMD did a good effort here, Intel still has a little bit better performance in gaming at low resolutions, but Intel stuff is still overpriced, so buy the AMD. At least that's been what I've been saying for the past couple years on the mainstream side. Now, Intel stuff is cheaper. AMD's more expensive, $1,000 more expensive for the 32 core, even a $400 upsell for the 24 core, which is a lot of money depending on who you are. Also consider motherboard pricing as part of it. TRX 40 boards are brand new, prices are still TBD, but if you look at X399 boards that have been out for a while, they tend to start at about $300 and up.
and Intel X299s are available in the $200 plus range, granted for slightly cut down boards. So you're looking at a significant investment on the Threadripper 3 side. But that said, I think AMD has once again changed the layout of the consumer PC marketplace with this launch, and they deserve full credit for their successes here, as well as in the past few years, getting us out of the quad-core mainstream rut, being first to 7nm and PCI Express Gen 4, and providing a solid mix of performance per dollar and reliability across their product stack. So here's my conclusion for AMD, in the immortal words of the streets: you're fit, but my gosh, don't you know it. As AMD racks up wins, they have gained clout. As their clout has increased, so has their ability to charge more for top-tier parts. The 3970X at $2,000 is the proof for me that price does not scale well with the performance, in my opinion, especially compared to the 3960X, but it's the flagship for now, so it fetches a premium price. Remember when all Intel had was 8-core high-end desktop CPUs, and then they launched the 6950X 10-core, and they charged $1,700 for it over the price of the $1,000 8 cores? Well, AMD gets to do that now. Good job, AMD. Meanwhile, I do have to hand it to Intel for biting the bullet and slashing their prices. Let's face it, that's all they could do. They do not have an answer for Threadripper 3 top-end CPUs right now on anything resembling a consumer platform. If the 3950X's performance isn't quite grabbing you, and you need a high-end desktop rig for that PCIe connectivity and expansion slots, and if Threadripper 3 is a little too expensive for you, then the 10980XE is a good chip for the price, and it manages to keep the platform relevant for now. I think for PC enthusiasts, though, the fact that the X299 platform is just feeling a little bit dated and underwhelming might be a significant deterrent. One last closing note. AMD just announced the 3990X, 64 cores, 128 threads, Threadripper 3 for the same platform, TRX 40, launching in 2020. That's all we know for now. But wow. I really hope you guys have enjoyed this video. I'll put links to as much of this stuff as I can down in the description, and let me know in the comments if you're thinking at all about building a high-end desktop PC, and if so, which of these two platforms you might be interested in. A huge thank you once again to Kyle for the collaboration on this video, and even Lyle. I mean, he did steal my Threadripper 3s, but maybe his goal in the end was to bring us together for this video and benefit all of you viewers at home and have a nice collaboration. That makes me feel kind of warm and fuzzy inside. Thanks, Lyle. Anyway, guys, subscribe to the channel if you haven't already. Check out my store at paulshardware.net if you want to buy shirts and other cool stuff. Hit the thumbs up button on your way out if you enjoyed this video, and we'll see you guys in the next one. My plan worked perfectly. Now I may proceed with an even more devious phase 2. And I think we're live. It's Friday again, which means time for another live stream. And today's going to actually be a pretty fun one. I'm just going to go ahead and enable my Wi-Fi. Why is this off? So, you guys might remember Dr. Hello, it's Ashton. And it is John. What up, guys? We're back from the reaction video. In today's video, we're going to be reacting to Contagious Laughter CSGO by the channel Fits. Yes, this was a suggestion for Rum Lug Fatboy. Thank you so much for the support. Love the dedication you two have to all the videos you put out daily. Keep up the good content. Thank you so much. You guys can also help support the channel. Click on that link down below in the description if you guys throw around through Streamlabs. We're going to let you pick one of the next videos that we react to. Just keep it under 10 minutes. Include video link title in your email, and let's get to that video. I'm against piracy. Oh, yeah? I'm against not hearing your voice, Swagger. It's amazing. I'm against feminism. I'm against any other race that isn't white. I'm just here for the AA meeting. I don't know like what the fuck this is, but I just want to say yikes first of all. You guys are fucked up. I got a huge cock and I'm gay as fuck.
Weird Sounds flex. Sounds like a weird start of a Weird rhyme flex. there. Continue with that. This is how he walks into a room. Hey, what's up? I got a big cock and I'm gay as fuck. I heard that it's bring your foreskin to work day. I'm wearing it as an anklet. As an anklet. I ordered the depression cake with sorrow filling. Ah, that's me. I got a large depression cake with sorrow filling over here for a Mr. Griswold. That's it. I'm right here. Oh, here you go. Oh, would you like to listen to sad music while you eat it to make it worse? Oh no, I have a playlist set and ready to go. Is that a whale? No, it's just Amy Schumer. Oh shit. So I have a vagina. The whale's funny. And I eat a lot of food. And yeah, this guy asked me out a date, and he was ugly. Yeah, I'll be here all night. I'm pregnant, and I have bad morning sickness, so I'm canceling my tour. Wow. Didn't she also like admit to raping a guy? I think so. Yes, Amy Schumer. You guys ever like had sex with the guy and he's like not conscious or whatever? Like. Oh my god. Okay. Yes, all the time. Yes, Go Queen. Amy Schumer is so relatable. That's not how she sounds at all. Holy shit. It's because no one knows what she sounds like. No one watches her. So one day my vagina kind of stunk a bit. I'm pretty sure it's an actual joke. Sometimes when I'm going down on my lady, I wish there was a manual. Why do you want Emmanuel there? He's my brother, man. I just wanted him to be by my side. Oh shit. We do everything together. Ooh, that sucks. He died. Me at a funeral. Bro, he died. That's kind of cringe. Bro, what the fuck? I'm fucking slaying children. Okay. Dude, I am fucking these kids. Okay. That's better. Again with the like. Dude, I am raping these children. Okay, there we go. Jesus. That's too much. You're raping this child. Wow. This is awesome. And watching Daniel play is really something. Oh, shut the fuck up. How do I can't build? You can't build now. He just tried to open a door that is just a texture. Oh He man. just tried to knock. Hey, I'm taking you hostage. Can you please tie your hands together? Hi, is this the bank? Could you please just pretend that my gun is an FPOS card and I'm withdrawing $100,000 immediately, please? I just. Can everybody please sign a non-disclosure agreement so that I can get out of here safely? The cop's like, okay, so what exactly happened when the robber arrived? Dude, I signed an NDA. I can't fucking say anything, bro. Trust me, I really want to, but I can't. Dude, my dick has to touch my nuts all the time, otherwise I'm not straight. Otherwise, my balls get lonely. You feel me? Yeah, dude. But there's two of them. How did they get lonely? Well, they ain't talking to each other right now. Let's just say they got a divorce, so to speak. Except they're my nutsack, so it's funny. Except they're both paying the mortgage, so they can't move out. And my penis is the kid. That sounded weird, but it's a metaphor. Wow. Jeez, why It is it is. louder in your mic? Wait. Turn it on again, Swagger. Mega kill. Killing spree. Hitler. What? That was like a call out. Imagine like you're so good at a game that like it says Hitler. 6 million kills and no deaths. Mega kill. Hitler. 6 million KD. Hitler. Something about you, the way that you guess the Jews. It's beautiful so far. Thanks, man. What do you do with the German dub? Jews. What about a Jewish version? Oh shit. No. I just walked right into that one, didn't I? All right. So did they. the Jews. So did the Jews. Jesus. Oh, what an It is a rough session to be a Jew. Yeah, for real, man. It's like Good thing Rack isn't here. Huh? yeah, Jesus. Hitler was an inbred. What? Like a sandwich? It's like Hitler between bread. Hitler, but gluten. Gluten Tag. Gluten Tag.
Sounds like you were trying to like. There's stuff sound they like you're think trying of. to, like, I dust know. off a rug. Uh-oh, watch out! Oh shit! He can't hear us. He's got his earpods in. His AirPods. Earpods. A CS video, but that takes time to rack up multiple clips. Oh right, like what I do. For multiple Sorta, sessions. yeah. So like you're copying me pretty Well, much. not even sort of. Yeah, pretty much. So like you're trying to like be the new me. I did not admit that. Because like I go away for a month and you try and replace me or something. Pretty much, but the black version, you know, like. You know, so Yeah. people won't. It's like copying So- homework, but Pretty much, but I can actually say the N-word, so you know, fuck you. so Fitz, but can say the N-word. Yeah. I mean, I can say the N-word. Like I You can what? I can say the Go ahead, N-word. go ahead. It's just that people get really mad at me. Yeah, do it. Go Do ahead, it, bitch. Yeah. What? Go ahead. I mean, I'm Yeah. just saying that I can say it. People just get Go mad ahead. at me when I Yeah, say do it. it. Yeah. Come on. Dude. Oh. Get chill. What the fuck? Whoa! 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 Did I give you the pass? No. I mean, no. yeah, you literally No. told me to say Apologize. it. I don't know. Apologize. I don't know what you want from me. Like you told me to say the Apologize N-word. to Like you were society. telling me over and over again to say it. So I don't recall I telling you to say that. I kind of recalled Hey, that listen, happening. we're busy, bitch. Okay, thank you. Back We're to this dealing with some conversation. racial tension right So- now. We're trying to iron things out. Holy Okay. shit. You get Is that a one fucking pass for black this guy? current moment. Okay. You get one pass for this current moment. All right, nigga. Please. So he can say it, but I can't say. Like you don't get mad at him. Like what? No, He it's gave me a one pass. Give him Hey, one pass. You gave me a pass. You told me to say This it. is how society works. This is how This we do is it. Mafia. Hey, I'm just gonna sing while I'm mid-sentence, huh? I thought that's what you were saying. No, Sorry. it's actually not what we're doing. You gotta Shoes. chill and stop being racist, my nigga. I love Swagger so much. Yo, can we talk about this in game? Because I feel like Sam was kind of like feeling left out. You know. Like, He's got a lot of context to catch up on. I mean, Sam. Basically, what's happened here is that my African American friend here, Griswold, has told me to say the N-word, and then I said it, and then he I gets did all not tell upset. him to say the He word. told me to say it Actually, I over. did not give him Like permission he to actually say specifically that. actually So, clarified to tell he's that in I the would say wrong the at the N-word. moment. Like personally, I feel like you just kind of set yourself up for that racism, and I just want to say that I'm not racist, but you told me to say the N-word, and I said it, so that's what happened. But I did not specify what N-word. What? Quick chocolate syrup. Oh, nigga, please. Oh my Fuck. Like if you're a really smart 6-year-old, you just walk into like a supermarket naked, lie on the floor, and say, "He touched me. He touched me." That guy's fucked. You're gonna believe the kid or the guy? Like, I don't think I murder anybody. Fucking hilarious. things not to say in a police interrogation. Definitely. I don't think I murdered anybody. What's the statute of limitations, by the way? I forgot. I have the right to remain silent. Scroll that. I'll tell you. What you want to know? I'm a talkative guy. I got a podcast. It's on Apple. That's a good podcast promo. It's all about how I murdered a chick. Why'd you guys get quiet? I understand joke, man. I go to comedy school. Oh. Do you? Yeah. You should get the money back, man. Holy shit. Oh, they're gonna win if we don't get our shit together. Oh my god. He's right. He's Guys, right. we gotta get our shit together. Where's this movie go? Talk like an anime character with me. Guys, as long as we stick together and have the power of friendship, we can win this game. Tengaku-sama! Why is he on the Japanese dub? Sir, this is a dub, not a sub. Nothing personnel, kid. Let's do this, team. This dub and is work awful. together with the This dub is pretty power shit. of I was about to say. friendship. Guys, don't worry. It's me in a 1v3, and I'm the. Oh shit, I'm out of ammo. Oh my god, that's fucking fuck! Can we just have an ongoing joke where I always call you Craig and you always call me Cameron? Whenever I say Craig, I feel like I'm talking to my stepdad that doesn't exist. What? Like, you know how like you know. That does sound like a forget stepdad name. It does. Wait, you have a Craig stepdad? When was Thompson. he born? Like I just feel like Craig is a stepdad name. You know? Yeah, can see that. I'm agreeing with that. Everybody can see that. So what I'm trying to say is, Got it, have thank fun with the divorce. Future is only week once. You get
a divorce, and then you're a cool stepdad. Dude, Rage comics are classic. I remember unironically like browsing Rage comics when I was 13. When you have sex with a girl and she commits suicide 3 days later, forever alone. Troll face. Oh, Troll sorry. face. Forever alone. No, it's- When Lay Craig gets out lay belt. When Lake Ray gets out lay belt. That was like the worst. You're making me hate my own name. I have to live with Craig, okay? Kids being brats. You can get it legally changed. Lay gets belt out. I get changed from Craig to Lick Craig. Lay cracks belt. Lay hits wife and kids like a boss. What the fuck? Not even his kids, he's a stepdad. I can't do 2 thumbs up. I'm trying to defuse the bot. I'll do it. Got it. All right, okay, got it. No! Wait, you're. Oh, yeah, I forget you record with a camera. Oh, dude, wow. Dude, that's an epic Craig moment. Epic. Thank you for making me hate my name in 1 game of CSGO. This has been great. Thank you. Anytime. It was nice to meet you, Craig. Nice to meet you too, man. Dude, they're so funny. This is fun. Have a good night, guys. Later, boys. I don't understand how they make that much interesting stuff in throughout multiple Record games. more now, Fitz. Yeah, I'm back. I'm back, bitches. Season 3 of Fitz. He's back. Season 3, baby. Yeah. Thanks for watching. There it is, guys. Go and subscribe to the channel that is Fitz. It's incredibly important to support the channels that you love, and those guys just seem like they always have a good time. A little bit, what's the word for it? I could see some people getting offended by that shit, but that's their problem, not There's theirs. nothing wrong with them doing that though. Like the people that get offended about that stuff are petty and crybabies, and that's what the later generations are amounting to, and it's just sad to see that because people shouldn't get offended by that stuff. It's done and over with, and so much humor there too. Oh my god, they're great. I want to play that game just because of these guys. I don't even. What is that? That's what game are they even playing? Is that Rainbow Six or is that Counter Strike? I think it is. Is that what they said? I don't know. I thought it was CS Counter Strike yeah. Go. Yeah, so it's Counter Strike. I didn't know what CS stood for, or CS:GO stood for, but I recalled that. I just forgot. There's another video that someone else did. It had Rainbow Six in it. But anyway, guys, like, comment, share, and subscribe for Fitz. It's important to support the channels you love. Did they make you laugh? Comment down below, and peace out. bye. Hello, it's Ashton. And it is John. What up, guys? We're back from the reaction video. In today's video, we're going to be reacting to... Try not to laugh, CS:GO. We didn't see this, did we? No. By the channel Fitz. Go and subscribe. Incredibly important to support the channels that you love. This was a suggestion from Dan Reed. Dan Reed, thank you so much. We've seen some Fitz before, and some funny shit. That's for damn sure. I'm gonna look to make sure, because I feel like we saw this. It probably was just a different one, though. Yeah, this is the one. Blaine going up the USPS. He's moving through right now. Going to be checking this right. Oh, a grenade thrown but misses. 0 damage dealt to Blaine. Blaine going for the shot, going for the peek, and He's narrating the other guy. 12 and it's 0. 12 in the mag, 0 in the life ball. Blaine is being lowered into his casket. His family is. Blaine can hear all 0 this. V's said Vacant Eller. There's no bell attached to his finger. He cannot ring for help. He is dead. He is suffocated. He is dying. He sees a light at the end of the tunnel. He passes through. Silence. Nothing. No sound. No sensation. Complete non-existence. The whole reversal of what... Just like Ezekiel's demonstrated, completely nothing. He's no longer here. Me said Ader. Dude, Swagger Souls is my favorite by far, though. That voice and his attitude is just amazing. God. Yeah, flight attendant. Yeah, I don't know if I should let this be known, but I actually have Ebola. Ebola sweets for you. Hi, I'm Steve Walker. And that's my brother, Stephen Wheelchair. Steve weirdly walking around on his knees. Anyone see Star Wars The Last Jedi? No. Yeah. Oh yeah. I don't want to see it. I heard some bad reviews. I get that Princess Leia was having an emotional moment, but did she have to say the N-word when she was talking to Chewbacca? Should I try to drink the rest of this water through my nostrils? Yes. Yeah.
Oh man. Oh, smooth. Smooth. Are you guys ever worried that you'll run out of ideas for videos to make things funny? No. Yeah, it happened a long time ago. Whenever that happens, I just invite you to the call and you snort some fucking water. So. Me. Said. Store barn. That chick wouldn't be that bad because you can just grab their kneecaps and pretend they're titties. Yeah. You don't know what's going on when you're in the sack with a fat chick. Find out you've been like licking her armpit for 30 minutes, thinking that you were giving her a head. Oh my god. Smitty got 3 health left. We gotta protect his ass. Or put him down. Don't fucking turn around and shoot him. No, Smitty. Or put him down. Oh man. I'm sad, dude. Why? Because I don't make money anymore. You don't And make money's money? the only thing that gives me Wow. happiness. Try living with bread in your pantry for 7 months. Hi, I'm Zach Olsen. Welcome back to Extreme Challenges. This challenge, I'm gonna live with bread in my pantry for 7 months. Let's see how this one goes. I've sent you 3 invites now. I realize, but I'm not tabbed in. So. One does not simply refuse Imagine Wagons. Imagine dragons. Imagine wagons. Wagon! Wagon! Wagon used. Wheelchair. Imagine wagons. That's awesome. The fucking retard voice. I can't. Oh my god. Dude. Can I get a drink? I'd like a drink. A drink? What would you like to drink, sir? What can I drink? suggest What are not my getting options? water. Well, we do have a strawberry lemonade that I recommend. Would you like that? Can you go through the whole list? We have 7-Up, Pepsi. We have root beer, ginger ale, Sprite. We have that strawberry lemonade as I mentioned, regular lemonade as well, and then we have our signature line of Frosties. All right. Can you repeat that? Do you guys have lemonade? Hey, asshole, get out of the line. Yes, Hey, sir, we fuck have- you! Sir, Fuck you! sir, was that to me, sir? I have a gun. Get out. Oh shit, I have a fucking gun. Wait, he's got a gun. Alright, what do you want, sir? Why are you laughing at me? No. All right, I have a gun. You didn't hear me? No, I heard you, sir. Good. Okay, to the man Now I behind want you to repeat something for me. Okay. Okay, I didn't quite hear you on the drinks. Can you just repeat the list? Yeah, we have Pepsi, 7-Up, Sprite, root beer, ginger ale, and then we got the strawberry What was the one lemonade, 3 items ago? 3 items It ago. was the ginger ale. Okay, you see, I'm not really that thirsty. I'll skip on the drink. Alright, what would you like to eat, sir? Taco, please. Taco, just a taco? Yeah. Will I get diarrhea? I mean, depends how much you have of it. That's it. Nah, I'm coming in with a gun. Guys, he's coming in with a gun. Prepare the fucking defenses. I'm coming in. Oh my god. Where's the manager? Oh my god. Holy shit. I'm so good at that thing. Holy fuck. Don't kill me, please. Can you repeat that list one more time? Hi, this is the regional manager. Is there a problem in here? Oh, God! Where did they think of this stuff? I don't know, but it's awesome. I feel good. Ow! You're on T now, Swagger. You don't Yeah, have Swagger. to. This is where you want to defend. Catholic Church, Mall is stationed in the Catholic Church. Dun, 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 dun. Give us your money or I'll fuck your son. Oh my Seriously, god. put your money in the collection basket and hand it around. Never mind, I'll just fuck your son either way. Holy shit. Jag kollar på Zorra-kungen.
Nu kollar jag på Hockeyprofessorn. Jaha. Vi ska inte ta en huttmatch, Marco, eller? Vad fan är overstep? Jävla overstep ser fan kul ut om man kan köra i alltså i group. You're the best around. Nothing's gonna ever keep you down. You're the best around. You're the best around. Någon som vill lira Warzone? Min dator är för dålig alltså. Jag får massa error när jag startar, så kommer jag in i spel kan jag köra. Jag får massa error när jag startar. Alltså, vad har du för program gående i bakgrunden? Det vanliga. Har du Afterburner? Nej. Har du River Tuner? Oj. Ja. Nej, för de programmen får jag också felmeddelanden på när jag har dem igång och startar spelet. Det står typ att den vill att jag ska installera massa saker. Jaha. Så det drivrutiner och... Ja, men det måste du göra. Du måste installera de senaste drivrutinerna. Ja, men det har jag. Men jag får ändå det meddelandet. Okej. Vad är konstigt. Vad har du för dator då? Vad fan har jag? 2060. 8 GB ram. Ja, det var det. 750 watt nätaggregat. Japp. What the fuck? Vad är det? Min känslighet är rätt värdelös på detta. Training is over. Time to see what you have learned. Aha. Så vi kör Left 4 Dead då? Hej. Battle Royale. Set a drop point for your team. Det är för snabbt. Be advised, gas is Och det är för closing in. sakta. Proceed to the safe zone. Koffe. Ja. Så vi kör Hand Simulator. Sen. Nu. Eller hur många här har Golf with their friends? Kör. Nu kör vi Golf with their friends. What the fuck? Så, nu tycker jag alla laddar ner Golf with your friends så kör vi. Golf with your friends. Lava.
In med dig där. Vem är det som är DA? Jag. Mjölbypartiet är live på Twitch. Vad sa du? Vad sa du? Mjölbypartiet är live på Twitch. Är det kaptenen som streamar? Ah! Så var det 2 stycken där inne. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn freedom. Your teammate lost the fight. Now they return to base. Victory rests on your shoulders. Finish the mission. Pay attention. You'll be out there soon. Effective way to get inside their heads. So is a well-placed rock. The fight has begun. Get ready for next. Win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done. It's time. Break Last some. night I had the strangest dream. I said, China, What? We lost that. On. Back stronger next time. I sailed away to China in a little rowboat to find ya. And you said you had to get your laundry clean. Oh no, I got to be for you. Break my spine. Är Taylor One live eller? Nej. Han var så jävla rolig när han spelade Arma. Alltså, vem? Fan vad jag skrattar. Han körde RP. Sitter efter maten och läser bland citaten i rader, skvaller, magasin. Use this time to practice. We'll be deploying Så soon. kan du få ge fan på att de är där.
Den längre. Sprätt. Omvänt som vänstra. Yay. Illa. Jag mår illa. Och fröken Kristen snubblar till och råkar spilla. Men vänta, IZN spelar LOL va? Vad sa du? IZN spelar LOL. Det är alltid spelat kul. Fan att 1000 kärnor var inte så här. Lyssna på igen. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Kajsa så jävla äcklig alltså. Varför kan du inte bara installera dem snälla? Nej. Jo. Tycker jag. Lyssna på Billie Eilish. Targets are up. Get to work. Jag kommer dö. Varför outar han inte? Varför outade han inte? Kollar du på det? Jag mår illa. Ja. Ja. Quiet when I'm coming home. Nothing here. Inget här. Enemy personal radar in the air. Like you liked it, like you liked it. Be advised, enemy team is tracking your location. Hard hat. What? Trophy system deployed. Your teammate is in the gulag now. If they survive, they redeploy. Alltså var det 2 stycken som satt och kampade där. This is the gulag. Survive and you can redeploy.
Get ready, you're next. Win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done. Beat them down and capture the objective. Well done. Stand by for redeployment. Vad spelar du, Marco? Warzone. Jag kan vara med snart. Set a trap point for your team. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Nobody expects a Spanish Inquisition. Your teammate lost the fight. Now they return to base. Vad fan. Drop back inbound. Right, jag såg han dra med så. Hejdå. Oh, wow.
Marco. Vet du vad jag dricker nu? Rom och cola. Aha. Oh ja. Den matchen. Vann du? Nej. Mm. Vad fel? Fel då. Man inte... Om man kör solo på det här, kör man solo mot alla andra då? Eller kör de i squad? Ska du komma in i ett squad? Och jävla 2BC Productions är live på Twitch. Alltså. Mm. Vänta nu här. Ta tillbaka. Jo. Där. Fast vilka är to be? Det är han som kör, ja, vet du, General Sound. Varför account har du? Activision eller Battle.net? Du vet väl han General Sound där va? Mm. Och det är han som är 2BC. Johnny General Sound. Heter du Ovi? Yeah. OVZ. På... Ja, Warzone. Man lägger la till varandra på Battle.net va? Det beror på vilket konto du har skapat. Inte jag kan veta det. Är det bäst? Battle.net heter jag Ovia. Och så 21845. 2144. Mm. Searching a friend on Battle.net. Hittar ingen. Vad heter du då? Jag heter så mycket som Magoo7110. Men du måste ha sån där siffror också. Hashtag och så har du någonting efteråt. Nej. Ja, om du går in i din chatt så trycker du på ditt namn så kommer det komma upp. Hittar du? Nej. Är du på Battle.net nu? På deras app? På appen. Jag är inne i spelet. Jaha. Och går ut här. Jag måste starta spelet först. Ska du vara med Erik? Där har vi den. Add a friend. Ska jag det? Blizzard. Sån chans får man bara en gång i livet tänkte jag. Ja,
Ni får vara beredda, jag kommer vara fucking arg. Jag ser inte Ja, mitt... det Nej. är lugnt. Fan, vad Mitt sjukt, alltså. account på heter Magoo71. Ja. Magoo71 hashtag 2347. Måste jag bara komma in. Jag tycker helt ärligt den här Battle Royale är helt fucking aids. Nu ska vi se, vänner, friends. Add friend, vad sa du? Magoo71. Ska vi se. Ja, Magoo med 2 71 hashtag 2347. Hashtag 2347. 47. Friend request sending fail. Vadå? Jaha, jag får ta battlet där. Ja, du tog inte Margot71. battlen. Hashtag 2341. 47. Ja. Så. Här har vi dig. Jag inviterar dig till party och så inviterar jag Eriksson. Vad fan är du då? Quick invite. Har du accepterat mig? Ja, där. Se om Roine här. Ja. Man är 4 stycken. Man är fullt lag. Är det bara 3? För fullt lag? Fan var det som sa 4? Jag tror det är 3 i alla fall. Jag har aldrig kommit in med mer än 3. Inte jag heller för den delen så. Ja. Men då är vi fullt lag. Är vi fullt lag? Ja, men jag måste ladda ner några jävla shaders igen. Ja, men det blir det varenda gång man startar. Jag förstår inte det. Jag tycker det är helt retarded. Ja, det är det, men de påstår att det ska vara för att det finns väl en anledning till varför spelet bryter på rätt så bra ändå. Joina nu då, Mago. Oj. Det är dubbel XP och grejer nu ju. På den matchen vi vann. Jaha, jag måste... Så levlade Jocke från 12 till level 17. Åh fan. Jag måste gå ut partyt för att ladda ner shaders. Okej. Går och passa så länge. Fan har jag fått i min barracks då? Warzone missions. Okej, Google. Berätta ett skämt. Vilket djur vaknar alltid först? Piggsvinet. Ja. Vilket dåligt skämt. Nej, den är inte först och sen så har pig, I guess. Jag har fått nya calling cards. Är det som är grejen? Ja, det var rugged triplets. Hej Google, vad heter jag? Du heter Marco. Fan vad det laddar segt. Hej Google, berätta ett skämt. Vad är meningen med livet? Att koppla samman revbenen med höfterna. Vad sa hon? Att koppla samman? Livet. Koppla samman revben, eller vad fan du sa. Så livet är ju... Nej, det var inget roligt. Det var inte ens ett skämt. Hej Google, berätta ett skämt till.
En häst stod och betade. Det var poängen. Vilka dåliga skämt. Det var 2 får som stod och käkade gräs ute på en äng. Och så sa det ena fåret bä. Och då sa det andra fåret fan, det tänkte jag säga. Nej. Nej, bara nej. Haha, det var roligt. Det var ett bra skämt. Bättre än Googles. Vet du vad sjömatrosen sa till kaptenen när han blev knullad i röven? Nej. Aj, aj, kapten. Det var kul. De har haft lite ljud på sursor. Vet du vad det är för skillnad på ett kylskåp och en bög då? Åh, den har jag hört. Nej, jag kommer inte ihåg. Det här är syrsor. Kylskåpet stönar inte när man tar ut kurven. Ha. Kom nu grabbar, nu spelar vi. Ja, jag har gynnat dig tror jag. Eller? Japp. Notice. Kom igen, Magoo. You are now the party leader. Okej. Kom igen, Magoo. Okej. Vänta, accept. Så ja. Kom igen, Magoo. Men Magoo har ju det vanliga Call of Duty med va? Är det kul eller? Ja. Helt okej. Helt okej. Så det är nästan, alltså det är roligt att spela med folk. Det är inte så kul att sitta och spela själv. Det är i och för sig inte något spel typ. Jag är dansk. Jag är dansk. Hallå! Är det svårt att vinna detta eller? Hallå! Ja, det är det. Det är det väl. Man kan ju köpa ut folk hela tiden ju. Det tycker jag är ganska dåligt. Jag tycker man ska kunna bli utköpt en gång. Det makes sense. Alltså om du vinner den här arenan och kommer ut och sen så dör du och så blir du utköpt en gång. Det borde räcka. Ja, man ska inte ha hur många chanser som helst. För du kan ju bara, om dina kompisar är stenrika så kan de ju bara panga ut 4500 med det. Tycker jag är lite tråkigt. Och det blir lite mer deathmatch den här gången. Jag hade en sån jävla DBS. Hade han för jävla poison crossbow eller någonting? Ja. Du åker med det fort. Håll in W. Kan du skära av... En jävla armborst. Enough training. Now we face the enemy for real. Fan, skippa det jävla introt, det är tråkigt att se. Ja, men det är ändå snabbt. Okej grabbar, nu vinner vi. Vad ska vi ta där? Är du? Alla måste stoppa samtidigt. Yes, I'll go. Oj. Kan vi ta oss dit eller? Inte härifrån. Vi når inte ända fram, men vi kan ta de hangarerna här inne. Det är fiender framför oss. Fiender framför oss. De är till höger om dig. Det kommer det en bakom dig också. De landar lite längre fram. Jag är köpcentret. Ja, jag är vid någon...
fucking guldig AK. Någon där. Mörda. Va? Jag fick ner en. Hittar du någon nu, Mago? Jag hittar vapen. Jag fattar inte hur inte jag hackade när jag sköt på honom. Jag springer till mot Koffe här. Jag är snart där. Your teammate was sent to the gulag. They'll Jag fight tänkte for a jag chance springer to mot redeploy. där Koffe dog också. Koffe kan ju landa här sen. Behöver mer ammo. Oh, lite pengar. Vad kan man betala för att släppa lös han? Jag kanske kommer ut. Okej, du är inne i Gulag nu då. Så det är så jävla högt alltså. Ja. Jag kommer till dig, Mago. Tror jag. Kommer han till mig? Nej, jag kommer till dig. Okej. Eller vi är ju för fan typ jämte varandra. Japp. Här är lite... Bara så vi kanske inte är hur... Här är lite loot här inne. Och lite med ammo. Nice. Sniper. Ska vi se. Jävla skönt. Ja, det var en sån Winchester. Fan, kommer inte in på andra våningen. Jo, där. En utanför mig. Eller inne hos mig. Kommer. Jag skyndar mig. Håll ut. Jag dödade han. Jag vet inte vad hans kompisar är. They're returning to base. De kommer väl, de är inte långt ifrån skulle jag tro. Ja, du. Han dog där inne i huset här. Right, I'm going. Okej. Kolla om han har pengar. Ta lite armor plates. Eller, ja. Ja, jag har redan. Se om hans kompisar kommer. Ja, han dör så skiter de med dig. Hörde jag någon? Han har lila AR här. Hade han. Mm. Om du vill ha. Varför kan inte du klicka? Vi måste Den är grön, den då. vi måste in i skiten. By the way. Enemy UAV overhead. Lila AR. Yes. Det är. Vad fan är det för jävla scope han har på? Det var ingen AR ju. Stor scope då. Jag får ta detta då. Det var en DMR. Hoppas det inte kommer någon jävel här då. Kommer jag spåna här eller? Jag vet inte riktigt. Du spanar vid oss, ja. Varför? Om du bara dyker rakt ner så, nu hittar jag mer pengar här uppe. Selected squadmate is already back in. Mer ammo. Jag försökte köpa dig men det går inte att köpa dig. Hur mycket pengar behöver? The selected squadmate is already back in action. Hunted, protect, Mago. Nu borde du komma mot ringen tror jag. Japp. Jag är på väg. Jag kan inte rassa dig, Kristoffer. Jag kommer. Du får la försöka... Se, jag vet inte om du har för lite pengar eller? Nej, jag har 6000 men jag kan inte... Vad behöver man då? 4 och 5. Ja, men då ska du...
Det står att han är already back in action, men det är han ju inte. Skynda dig maskiner, de kommer! Ja, Ser behöver de mig? backup. Jag behöver backup. Ja, jag står och siktar, men jag ser dem inte. De är långt bakom. Kan du göra det? The selected team is already back in action. Nej, det är jävla bugg i spelet. Ja, buggat alltså. Alltså, är det någonting du måste trycka? Nej. Icke. Jag kanske ska springa upp mot kullen här. Missionsbox. Här kan jag köpa Jag vill lite. försöka fighta så mycket som möjligt, bara döda folk. You want to redeploy OV for 456? Yes. The selected squad mate is already back in action. Vad fan? Fan. Detta jävla spelet börjar bugga ut nu. Kanske Okej. stå i cirkeln och göra det. Sorry. Det kanske det är, ja. Men då hade det förhoppningsvis stått det, tycker man. Ja. Jag får läsa lite om det. För att se om vi hittar den. Ser du någon? Jag hör dem där borta. Jävlar vad de sniper. Ja, de är i stan där, ja. Det är en typ uppe på bergen här borta, tror jag. Ja, jag tyckte det med. Springer mot däråt, va? Så fan vilken grafik det är på detta spelet. Det är ju någon som sniper åt helvete. Och du är nära nu. Det är någon som är nära här. Okej. Det är kanske är bilen bakom oss. Evading enemy trackers. Good work. Vad är det där i den? Ja, ja, ATV. Jag testar att göra denna då. Gör de? Nej, ringen kommer ju här. Det går inte. Vad fan är det som flyger då? Det är killstreak. Vi springer tillbaka nu då. Vad fan? Var? Nedanför. Kommer den där också? Fan, jag måste ta ny. Där var han. Ja, det är en till vänster också. Skydda mig! Va? Jag är död. Alltså, jag headshotade han för fan. Ja, det är lugnt. Då kan jag vara med. När vi är inne i arenan. Gulag. Fan. Win this fight and you return to the front line. But if you lose, Jag säger vart han kommer. Okej. it's time. Break Höger. Okej. Nu är han i mitten. Nu går han i vänstersidan. Springer fram vänster. Du måste gå mot den här. Han är i mitten nu. Han är det. Du måste döda nu. Nice. Vann du? Bitch! Ja. Headshotade han. Nej! Vad fan? Fan nu fuckar jag upp här. Det spelar ingen roll, jag kan ändå.
fan är han då? Han dog, ser ut som att han var långdöd där. Vem? Är du tillbaka nu då? Är alla tillbaka? Nej. Ah. Marco. Ja. Ja. Ja, just det. Jag förlorar alla pengarna. Det står att jag lever. Hold to give up. Ja, om du håller inne... Vad är det? F? Eller C är det, va? Jo. Så ger du upp. Jag ser vad är det? Jag har inga pengar. 1600. 1600 är allt jag har. Nej, fan, det var en jävla mina här. Va? Vad i helvete? Jag missade den andra minan också. Och så kommer zonen! Nej! Nej! Spring! Fan, dö bara så jag får spela. Varför det ska jag leva? Ja, jag hinner. Men jag kommer att dö ändå. Det är folk som står och vaktar precis vid linjen. Höger, där. Ja, där springer ett lag och det var en precis bakom mig. Där. Nej! Så hade jag bara typ så skott. Precis när jag skulle skjuta han där så var det en annan som sköt mig. Fan vad gött. Jag måste bara campa någon jävla fitter hela bunten. Det var livet, Kristoffer. Eller har du redan livat? Nej, jag gjorde det nu. Okej. Start. Ytligt här. Tyvärr. Ja, det är ju fan inte lätt. Men jag har så jävla otur och dö i början på alla jävla games jag har kört. Du är så jävla långt ifrån också. Jag tänker följa efter dig hela vägen nu. Jo, men sen är det så ska man loota efter bättre vapen så blir det att man kommer ifrån varandra. Ja, jag landade, gick in i ett rum, hittade en legendary kista. Det var rätt nice. Jag gillar när det är lite längre warm-up här i början så man kan skjuta lite. Check your gear and weapons. We go soon. Hur fan kan folk redan vara nere? De har väntat på game längre. Av mig! Jag fick dig, motherfucker. Okej. Enough, mate. Now we face the enemy for real. Jag fick nästan den andra också. Det är ofta man dör utan att man hinner se någon. Så på andra bättre jag så kan vi beskjuta ringen vänner så att döda folk att det går inte. Battle Royale. Set a drop point for your team. Okej, vad ska vi ta? Vi tar airport. It's good. So do we jump? Ja, där vi landade innan. Ta de byggnader med orangea taken. Okay. Hoppa inte för tidigt nu bara. Hoppa så nära som möjligt. Så ja, nu. Det är röda tak.
Okej. Vi tar detta första bygget då. Okej. Fan. Jävla laggar. Vi blir hantade nu. Oh, fan, jag såg inte din text där vet till namnet. Jag höll nästan på att skjuta dig. Nej. Såg du någon? Ja. Var det ett sniper? Ja. Var det den där? Ja. Ska vi gå på dem? Oh shit. What the fuck? Vad gjorde du? Jag hoppade, sen tryckte jag space men fallskärmen och vecklas inte ut. Jag måste reviva. Vilket jävla spel alltså. Antagligen var bygget... Han är crackad här inne. Han är jättelåg. Ja, vi kommer. Dödar han eller? Han är downad. Bakom oss. Någonstans. Jag behöver hjälp. Va? Alltså du måste skoja med mig. Hur fan lever han fortfarande? Eller han är knockad. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Ah! Han kommer. Död. Bra. Here we go. Up next, get ready. Det finns sniper. Win this fight and you return to the front line. But if you Okej. lose, you're done. Nu ska han dö. Earn your way out. Borta om han inte klarar det. Haha! Finns det sikten och skit? Ta upp bättre vapen. Har de redan lootat de här? Ja. Borde heala Christer. Jag har ingen heal. Vettu. Kom här då. Kom till mig. Jag hör någon. Nej, det var Marco. Jamensan. Droppa 2 stycken. Så du kan fucking heala. Mm. Jag har folk här borta. Oh, den var svårt. Jag hör dem här borta. Han är nere. Knocken. Knock också. Här är lite... Bra, Marco. Nere. Där är en till. Nere. Jag fick en. Kom en till, va? Jag var en där uppe också. Ja, han är död. Ja.
Vart nu fan det var någonstans. Här uppe. Och vad är detta? Bounty. Fan, här var en röd kista här. Nice. Ja, men den var redan lootad. Jaha. Så en av de spelarna som vi dödar nu har antagligen grejerna. Vart dog de som vi sköt på nu då? Här uppe. Här uppe ska en ligga. Där ja. Vad hade han för något? Bison. Många står att man när man har dödat. Jag har dödat. Fan, jag har ju downat 3 stycken och jag har fått 1 kill. Är det så att om någon skjuter på den som jag har downat så får... Nej, jävla shotgunen är riktigt bra alltså. Kan vara så. Okej, nu ska vi ha kontraktet tror jag. Det låg ett kontrakt här nere. Okej, gå till den gula pilen. Mer armor plates här. Ja, har också. Ja, fullt. Hallå, hur holstrar man? Excel? Nej. Nej, jag tror inte man kan det. Går inte, tror inte. Oj. Åh. Är det? Är det folk där borta, Kristoffer? Ja, där också. Okej, kommer. Var är ni? Var de långt bort eller? Enemies in the area. Aj! Det kommer in den här. Va? Nej. Är du inne i planet? Ja. Okej, jag kommer. Fan kommer han dit? Vad irriterande. Döda min kompis, ha? Din jävla fucking. Jag tror vi fick alla. Jag fick han där. Jag tog hans pengar med. Så du måste jag reviva dig då. Jag kommer ut nu. Jaha, okej. Fan är ni då där nere? Jaha, det var första du dödade. Jag ska säga, jag ska in i planet och hämta mina grejer. Ja. Ja, jag tror han höll på att loota dig så jag fick. Men vapnen rörde jag inte så. Jag tar det som finns. Ja. Jag står här och vaktar. Är det någonting du behöver? Va? Nej! Jävla planet fick mig. Träffade 2 stycken på andra sidan här. Get to the new safe zone. Någon till vänster om mig. Kommer man ut här någonstans? Man kan komma upp på planet. Ja, det springer ju folk här. Åh! De är Ja. på andra sidan. Vid Ja, den muren. gula Vid muren. grejen. Alltså där i tunneln menar du? Oh, det var en som landade här. Ja. Han gick in. Okej. Enemies in the area. Vad fan hände nu? Någon skjuter mot mig. Åh! Helt jävla plötsligt så. Ja. Snyggt. Fick du han? Det är ju någon inne i den här byggnaden fortfarande. Ja, jag fick han. Jag fick han. Han som sprang in här dödade jag. Ja, men det är ju en stor sån här gul ring här framför oss. Vad där? Det menar att det är en bounty. Vi ska döda han som är... Mm. Okej. Ja, det är 3 stycken här. Ja, de är framför oss någonstans. De skjuter folk. Fucking murder. Ta lugna er.
Jag måste springa igenom denna byggnaden. Fan, ni är fan ända på andra sidan. Här. De är på andra sidan muren. De här nere är de. Hur fan kommer vi ner då? Här, vid mig. Jag hoppar ner eller? Ja, vi hoppar ner. Enemy personal radar overhead. Ja, lugna er. De är så döda. Du försöker smäka dem. Vad fan hoppade ni ner på vägen då? Ja. Ja, ni. Nice. Han hade en akon. Contract failed. You're out of time. Bounty Va? expired. Vi tog ju dem. Eller hur? Här är någon dött. The Warden. MK2 Carbine. Och till höger. Jag ser. Här inne någonstans. Tack, jag vill komma upp på taket. En har dött här uppe på taket. Han sitter och gömmer sig i någon jävla... Ah fan, kommer jag inte upp där. Gas is closing. Get to the new safe zone. Jag kan inte hoppa från tak till tak. Det var tydligen inte. De är i vänster om oss nu. Mm. Frågan är ju Loadout drop. Loadout drop här 352 meter från oss. Det är dit de ska. Jag ser en i bussen. I bussen där vi var innan. Han är ute nu. Han sprang till höger. Okej. Han sprang till höger bakom muren där nu. Okej, vi måste... Ja, vi är innanför söken. De måste komma. De måste komma till oss. De kanske... kommer därifrån. Gör ingen. Där. Okej, där. Okej. Är han uppe på byggnaden eller är han nere? Ja, han kom ner med fallskärm så han är... De måste ta sig in i zonen så han är ju utanför sig. Det är någon som skjuter med sniper eller så. Mm. Där uppe. Där uppe. Jag kan inte säga om de kommer på kudden där. Där ja. Ja, nej. Han hoppar ner. då är det ju andra som skjuter mot dem. Här är ju ett lag. Ja. De är där nere nu. Okej. Bara skjuta på mig, ja. Träffade. Träffa en. Bakom oss. De skjuter här bakom. Han är där uppe på det taket. I'll go this way.
Oh fan, nu fick han mig igen. Helvete! Jag vet inte vilket tak där du är. Ja, där. Ja fan, nu träffar han mig igen. Måste byta positioner. Jag ska försöka se om jag kan... Han hoppar ner bakom muren nu. Ja. Där var det ungefär. Är de på kullen också? Alltså fuskar den jävla gubben eller? Men mitt jag spel byter vapen hela tiden. Enemies in the area. Jag ska bara. Har ni backat bak? Japp. Nu kom de. De kommer bakom mig. Jag ser han. Här. Jag kan inte se han. Det är inte. Jag fick han. Hans polare är här. Jag fick han den andra också. Aj, sniper. Ja, men så kommer en lagkamrat och plockar han. Fan. Glida över så. Precis när jag ska... Ja, jag behöver en. Fan, nu har jag inga skydd längre. Den är precis här utanför. Här. Vid mig. Aj jävlar. Någon skjuter mig. Jag har ingen healing här. Han dog. Allied cluster strike incoming. Akta, nu kommer... Jag måste heala. Jag har ingen healing kvar. Jag ska se om jag hittar honom. You got gas inbound. Safe zone relocated. Vi borde dra, ja. Folk skjuter där framför mig någonstans. Friendly drop back on the way. Men. Jag sa att det var folk som droppade här var till höger om oss. Fan, allting är... Jag behöver såna. Jag behöver armor. Jag har inga armors. Nej, inte jag heller. Vi måste börja dra oss. Yes. Ja, igen. Ja, givetvis. Alltså, jag fattar inte. Rakt framför mig här. Han kastar en granat. Det var en på andra sidan här. Ja, så är han där. Ja, en till höger om mig. Gå till gasen. Gasen kommer. En är bakom oss också. Alltså de var ju för fan överallt. Det var en rolig runda faktiskt. Måste jag säga. Han var så dålig så när jag kröp iväg missade han halva sina skott på mig. Fan, jag gjorde mycket damage. Vad god gjorde han mycket damage. Lämnar du partyt, Marco? Lämna partyt, nej. Jo, du får inte gå ut. Det är bara partylyden som får gå ut, annars så åker du partyt. Aha, okej. Nu vet du det. Okej.
Jag ska bara blanda en gruggis till så... Ja, men jag sätter det på här så länge. Mm. När Magoo kommer in. Ja, det var en rolig runda faktiskt. Vi dödade lite folk. Ja. Du dödade 8. 18 stycken dödade vi. Tillsammans. Ja. Fan, hur många gör det? 5 dödade du. 5 tror jag. BRB. Då blir vi dödade av de som vi dödade innan. Ja. Mycket kostar Battle Passet då? Det vet jag faktiskt. Jag kan ju fan köpa Battle Passet. Jag har ju 1200 CP points. Okej. Kostade det eller? 1000. Aha. Jag vet inte hur jag har fått dem heller. Check your gear and weapons. We go soon. Jag har köpt. Jag kan ju inte se någon. Warm up is over. Stand by Ja, for du vet, deployment to the jag war kom zone. så här, typ som vi är med varandra. Mm. Jag körde ju Dragunov sniper. Jag var siktade in och bara pam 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 mördade. Han hade en jävla superfighter. Han var okej. Battle Royale. Battle Alright, Royale. soldier. Mark a drop point for your team. Vad ska vi ta? Gas is closing in. Proceed to the safe zone. Airport var ju rätt roligt faktiskt. Ja, vi tar det igen Det då. kommer... Ja, det kommer mycket folk där. Men vi hoppar nu. Okej. Mot den röda byggnaden. Ja. Men Primary objective is to eliminate all targets. jag tycker jag hörde någon här. Det var kanske ni. Vad fan, har det inte spånats några lådor än? Jo, jag har hittat den. Det var lådor här förra rundan, men nu var det inte en jävla låda. Så är det kanske. Jag måste tabba ut och tabba in igen. Oh. Mina frames droppade. Bounty target identified. You're clear to engage. Så, nu är den tillbaka igen. Var det någon som tog en kontrakt alltså? Jag gjorde det. Fick lite pengar här. Jag hör någon. Är det ni? Ja, det är ni. Det är jag för få taket där. Bra, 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 bra. Har du varit här nere i denna? Hålet. Det är en på taket där borta. Träffar han. Men det är ja, en SMG liksom. Jag vill inte ha de här vapnen. Jag känner en... Där är vi nästa byggnad. Jag vill inte ha en light machine gun. Är det assault rifle? Jag har en SMG. En light Jag tror inte, machine. vad fan är detta för någon? Är blå bättre än grön eller? Ja. Ja, okej. Jag hör någon här nere. Jag är inne i ditt hus.
Okej. På undervåningen. Han är uppe på taket. Alltså seriöst. Jävlar. Oj du. Skjuts här borta. Där. Röd låda! Nice! Precis bakom den här kullen här. Eller bakom staketet här. Jag vill bara ta upp en låda. Kolla detta vapen, va? Kolla detta vapnet här. Nice. Hjälp mig. Ska jag plocka han där uppe på taket? Det är de då. Aj. De är på Admiral's Pride. Oh, där var han! Fan! Han är uppe på silon. Ja, jag såg det. Han är borta nu. Han hoppade ner. Nej, han är fortfarande där uppe. Jag träffade han. Han tog lite damage. Fortsätt skjuta. Han är downad. Okej. Nej! Jag är död! Han... Okej, får försöka komma tillbaka så snart som möjligt. The fight has begun. Jag vänder mig och fucking smäcker han i ansiktet alltså. Fan, det är vapnet. Jag vill in någonstans. Är han kvar på det jävla taket eller? Jag tror ditt vapen är... trackade. Men jag tycker man måste stå rätt så nära den flaggan för att säkra den. You lose, your fight is over. Earn your way out. Se folk vart vi är. Va? Return to base. Alltså, vad är detta för något? Då skjuter ju han i facet. Och sen när jag tittar på reprisen så är det han som skjuter före mig. Hjälp mig. Ja, jag kommer. Det är en bil vid dig. Ja, precis. Fucking jävla desynkad. Hoppa ut. Down. Ja, han har... Nu är frågan om det är mer folk någonstans. Ja, han blir ju bara downad. Men... Hans jävla kusiner kommer då. Han kommer ju dock där borta ifrån så. Men då kommer man inte upp här nu. Nej. Jävla kast. Fan. Aj. Fuck! Jag kan inte se han. Downa han, men han har ju sin kompis här va? Enemy UAV overhead. Fuck. Granat. Om du har. Yes. Let's go, let's go! Där! Kommer mot dig. Moving. Enemies in the area. Med fallskärm Enemies bakom in oss. the area.
Men hur? Enemies in the area. Enemies in the Han area. är fett låg. Ah. Fan vad Nice. suger du. Oh right, I've got you. Jag klickar fel knapp. Jag gick med mig här i. Tänk om han hade dött. Tar du armors först? Åh jävlar, de kommer här. Skojar du? Fucking mörda han. Han dog ju. Det kommer någon jävla fallskärm ovanför. Gör det? Det såg ut så. Jag såg en skugga med en annan var kanske. Fågel. Contact! Moving! Hittar du en? Ja, där du dödade han. Ah, fan. Han har 1 HP. Jag går höger sidan. Ah, det är fan jäsmässiga grejer. Here, my friend! Vart har vi buyout? Ja, vi måste komma upp. Men här kommer nu. Jag kan köpa, spara dina pengar. Jag behöver köpa lite grejer med. Vi kan komma dit fan. Jag behöver... Är den inne här eller? Nej. Vad går man in på? Där till höger. Ja. Är du med, Marco? Mm. Kom. Nu kommer han är här. Han är precis ovanför oss. Ovanför oss, Christopher. Jag måste se om man har shield. Inga vapen nu så. Vänta, jag kan göra så här. Jag kan göra så här. Kom till mig. Det ligger shit så här. Ja, jag har. Hur många behöver du? Ja, jag är klar. Tack. Köper jag extra. Så. Det ligger lite armor plates här. Gas moving! De skjuter ju som fan här borta. Gasen. Ja, vi är innanför. I like to drive. Tog min loadout. Vad fan kan inte jag ta upp det där då? Jag ser inte vart fan de är. Det är Marco. De är inne i Superstorm. Ja. De är ju framför oss någonstans. Ja. Och en till vänster någonstans. De är nära här, de här framme alltså. Mm. Ja. Det är någon som skjuter upp däremot. Enemies in the area. Ja. Höger sidan. Där sprang han. Vid den här det byggnaden. var nog han som sköt. Så de är nog uppe på rätt. Där är de! Han hänger. Sniper. Göm dig. Hur slåss man? E, tror jag. Ja. Träffade han i huvudet. Upp på taket. Nej, det är du.
skräms. Ska vi springa runt byggnaden? Du får nog resta mig. Här, jag är safe här. Ja, det blir häst. Vi är så jävla pushback här alltså. Behöver du shields eller? Nej, ja. Gas is inbound. Marking new safe zone. Jag tror vi borde springa häråt bara. För vi kan inte fighta dem. Nej, de har snipers. Jag har ingen sniper så... Inte jag heller. Hade jag haft det så hade jag fan smäkt. Det kan ju vara folk här med. Om vi kommer upp här kanske vi kan smacka dem. Ja, jag försöker smita. En utav dem är utan armor men han har healat sig. Jajamän. Där är folk till vänster om oss också. Jag vet inte exakt var, men... Jävlar, de skjuter. Bakom oss till vänster. Ah, jag är fett glad. Skjuter han så... Jag ska försöka komma ner här. Ja, reviver. Tack. Nej, så plockar han mig med. Kryp ner. Ja, jag ska, ja, på väg. Ja. Nej, jag är inte nere. Kryp då. Ja. Kryp. Ja, men fan där är alltså. Ja. Ävlen. Jag tror vi skiter i dem. Ja, de får bra vapen. Okej, vad fan. Enda sättet är väl om vi kan komma närmare dem. Jag vet inte. Hade vi kunnat försöka komma upp för deras tak på något sätt så hade vi fan pangat av oss. Vi försöker gå till nästa byggnad. Mina vapen är så urusla. Vad gör då? Ja, jag såg han där ju. Åh, vad jag hatar att man crouchar efter man har slängt. Men lägg av nu för fan. Varför träffar inte mina kulor? Jag var på taket. Vi kan ju reviva här nerifrån så jag. Så jävla... Han. Ja, jag vet inte hur vi ska göra. Så är precis som att jag inte träffar honom. Ja, rakt i sikte. Ja. Det är folk här framför oss. Vi har Bountyn här framför oss. De kommer mot mig. Måste hitta vapen. Efter. Ah! Jag hörde någonting här. Nej! Alltså hur fan fick han mig? Ja, han är i fönstret. Ja, jag kan inte se. Där inne var han. Men det kom någon vid sidan om honom. Typ där. Spotted a care package. Vi skulle kunna ta mina pengar.
Ja, jag dog. Hoppar över här va? Here, my friend. Och vi kan ju köpa han här. Fast gasen kommer. Men jag skiter i det. Jag kör bara. Nu måste vi in. Jag får hoppa lite framför er då. Så jag är innanför gasen. Ta den gröna byggnaden här. Det är så jävla öppet här. Det är en grön byggnad här så ska jag försöka se om jag kan hitta den vapen här. Jag backar upp här. Enemies in the area. Fan, allting är lootat. Ah! Fucking skit! Gas is inbound. Marking Nej, jag blir också knockad nu. Ja, jag kan inte göra mycket. Jag har inget vapen nu. Det har jag. Fan vilken otur vi har där. friendly drop back on the way. Det var lite för öppet. Ja, jag håller C. All right, Det är soldier. det. Mark the drop point for your team. Men du har ändå chans att... Alltså höll ni se? Ja. Ja, det är ingen chans att vi hinner. Men du har ändå en chans att komma ut va? Nej. Jag hade hunnit till er. Jag kommer nu. Då kommer han. Så måste jag reloada. Gå och kolla vänster nu och så bara mörda. Skjut direkt bara. Nej! Jag träffar inte i huvudet. Settle the score. Så jävla synd. Fuck. Det var också en rolig game. Varför fick inte jag i den gola? Lite gola. Det är för lite folk kanske. Kanske bara går till en viss del och sen så... Mm. Det är ju bra. Fan, level 23 redan, eller? Mina rank. Kan man köra 4 eller kan man bara köra... Det verkar som att det bara är 3 ju. Jag vet inte. Squad, 3 av 3 max. Ja, precis. Precis som Apex. Men det är kul när man håller sig kvar länge. Ja. Det är jobbigt när folk börjar skjuta på en. Det är då det blir jobbigt. Mm. Alltså om man inte ser dem först. Hold for deployment. Take this time to warm up. Då blir man bara pangad. Det ser jag. Ja. Det hade jag med. One shot, one kill. What the fuck? 2 stycken som dör. 1 shot, 2 kills. Nej. Fan, du hade ju massa. Jag har inte ens sett någon jag kan döda. Jag såg en som kom flygande med fallskärm. Han var ju så jävla snabb och så hade jag en crossbow. Kolla, han hade en crossbow genom huvudet. Det är åh jävlar vad pilar vi har. Jag har ju fan Ghost nu. All right, soldier. Mark a drop
advised. Gas is closing in. Proceed to the safe zone. Airport igen alltså. Kan vi göra, I guess. Ja. Kör den röda byggnaden i Kan vi göra. Primary objective is to eliminate Nej all men targets. skojar du? Så var det inte. Vad fan! Är du rädd? Ja, jag tänkte vad fan du säger det. Vad fan, jo, här var Kisa. Var är de? Jag vet inte, jag hittar ju för fan inte en låda. Inte jag. Ja, en på mig. Throwing knife hittar jag, kul. Jag ser, jag kommer över till dig nu. Jag shotgunnade en till ett. Jag hör en lådjävel men jag vet inte fan vart den är. Ja, jag vet inte fan om det är bilen. Hitta lite pengar i varje fall. Ja, jag hittar den. Taket då. Där är vi. Enemies in the area. Hör dem, men jag ser inte dem. Fan kommer man upp där då? Ja, nej, vi borde gå mot byggnaden och så komma in någonstans. Den låda uppe på taket här. I den här byggnaden, men det går fan inte att komma upp dit. Vart folk är inne. De är där uppe på taket då. Mm. Ja, Ammo har mycket pengar med. Jag har fan mycket pengar. Jag hör en jävla låda här med. Vad fan är den? Här är den. Vad är det för vapen jag har där? Enemy personal radar in the air. Gas is Har inbound. jag redan en sån? Alltså jag har så mycket pengar dude. Jag har mer pengar nu. 18 300. 4100 bara.
Semtex. Oh! Var? Det var någon jävla claymore. Då vet de att vi är här. Jag vet ju det. De är nog på taket, va? Det är de säkert. Jag vet inte ens om man kommer upp dit. Kommer någonting? Nej, en bil står still. Och fattar inte, kommer man upp utifrån eller? Men hur fan kommer man upp på taket? Jag var ju nästan uppe, eller jag var uppe på 2. Ja, jag ser hur man kommer upp. Men det är inte jag borta. Jag såg också. Någon har öppnat dörren nu. En sniper. Mycket ammunition här. Är du uppe eller, Erik? Ja. Hur fan kom du upp? Jaha, där. Utanför. Men jag ser ingen här uppe. Kommer en bil. Någon skjuter precis under oss. Det är en bil här. Där ja. Kör iväg. Helikopter. Skjut på helikoptern. Enemies in the area. Enemies in the area. Jag hade väl tagit sniper här. De landar på taket där på den röda byggnaden. Bounty target. Eliminate them. Han crackad. Är han död nu eller? Han bara gömmer sig. Sniper du vet, så jag kan fan inte mörda Ja, honom. sniper med inga Jag har en Winchester. Där är fallskärm till höger om dig. Drop back on the way. Drop. 2 stycken drop loadouts. Jag är uppe hos oss. Nej! 2 stycken. Var? Ja, de är uppe på taket. Hur fan träffar han mig? Okej, vad hände där? Jag sitter bakom skydd, men var fan skjuter han mig ifrån? Det är jag. Overtime. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Det är jag. Vinner du? Jag ska se om jag kan kolla. Vem är du? The fight begins. Där är du. Han går din Taunting vänster. your enemy is an Nu går han effective way to mitten. get inside their heads. Han är i spawn mitten. Han är på Nu din går han sida. din höger. Han står fort. Han går framför dig nu. Han är... Ja, Din... ja, din där ja. där ja. Snyggt. Nice. Nu ser jag vart fan jag landar.
Hjälper du mig, Marco? Pay attention. You'll be out there soon. Marco? You're up next. Get ready. Yep. Han är i mitten, han är i mitten. Han kommer mot dig. Han är på din högra sida nu. Nice. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. It's time. Break some. Det gick snabbt det. Fick du han också? Ja. Härligt. Not safe. Be ready to fight. Enemy UAV overhead. Objective is to eliminate the bounty target. Men vad fan hör jag den? Jag hör en jävla låda här, men vad fan är den? Någon skjuter på mig. Vad fan? Vad fan var den? Han sniper eller? Mm. Uppe på taket där. Vet vad man gör? Man gör så här. Här har folk varit. Bounty target is down. Well done. Nice. Inte ens vi. Ja. Och det är folk där borta vid loadouten. Ja, det är folk överallt förresten. Move to the next area and secure the perimeter. Enemy UAV overhead. Var det alla snipers, dude? Ja, det brukar vara svårt att hitta. Gas is moving in. New safe zone located. Vart tog... Här är en sniper. Fuck. Fan kommer jag dit då? Uppe på taket. Fan skjuter han ifrån? Jävlar. Vad fan är du? Här. Fan kom du upp? Här. I'm not the enemy. Vad fan är det här laglokalen? Vad är det folk? Ja. Jag undrar fan om han är där alltså. Moving. Fan vi måste dra va? Här är en loadout. Gas is closing in. Refill ammo. Behöver ta. Nice. Nu har 2 fucking legendary. Get to the safe zone. Jävlar. Lag. Och de skjuter ju till vänster om dig Kristoffer. Ja de är där. Contact.
anyone like to drive? Jag körde rakt förbi han. Det är ett helt lag där precis till vänster om er. Ute vid vägen. De lotar nog mig snart. Bakom ATV:n ligger. De är på er sida av vägen. Bara peppra dem. Ja, nice. Och skjut, bara peppra. Explodera bilen. Ja, ta ATV:n och stick. Gasen kommer nu så. Han är innanför. Ja. Ta ATV:n. Vi måste dra i alla fall. Mm. Fan, det lockar ju så mycket att lota dem alltså. Så vi springer över här. Inte så mycket av. Men jag har en till nu. Vi går in här då. Det är låda. Här. Den går upp och hämtar lådan. Kanske var lite armor i den va? Ja. Det är så jävla öppet här va? Det var här vi dog en gång. Ja. Holy shit. Jag vill kolla om han hade armor. Det hade han inte. Det är en låda här inne. Här var den. Help me up! Vågar man? Nej. Jag vet inte hur mycket gas ni är. Den är utanför nu. Ja, vi måste springa längre. Det är ju folk ute här. Jag har sån jävla otur att behöva springa hela tiden. 25 are left. Stay sharp Jävlar, jag out blev there. skjuten på. Där är den. Fucking knockar du folk? Den dör ju fan. Hur är inte den träff? De ruschar oss. Från vilket håll? Rakt framför oss. Borde backa. De är rakt framför oss här. Jag måste heala lite. Jag har ingen healing. Vi måste över vägen. Gasen kommer nu. Den är precis till höger om dig.
Vid den här stenen. Ah, fan! One time remain. Jag fick ner den ena. Failure is a wise thing. Fan också. Jag måste gå och pissa. Ja, jag är inne ner då. Kan man byta vapen i en sån där loadout-grej? Ja. I loadouten kan du då sätta sikten och sånt olika. Hur sätter man sikte då? Du går in i loadouten, väljer du loadouten så går du in och bläddrar där bland. Här kostar. Nu är det bara stickers. Equip and go to gunsmith, nej. M4. Gunsmith. Mother. Jag kan inte sätta sick. Jaha, där. Optics. Okej, ja, skitsamma. Nej, vad gjorde jag? Oj. Så. Ber. Ja. Aj, aj, aj. Use this time to practice. We'll be deploying soon. Seriöst. Ska han inte visa sig vilken jävla noob alltså? Training is over. Time to see what you have learned. Ja. Det går ju bättre nu än vad det gjorde i början i alla fall. Battle Royale. Första matcherna man körde det här var ju katastrof. Oh ja. Be advised. Gas Det is gick ju closing fan in. inte... Proceed Man to bara the safe zone. Ingen jävla airport nu. Ska vi ta stadium eller? Ja, TV-station. Så vi landa vid röda taket som vanligt eller? Ja, ja, det kan vi göra. Ja, vi tar röda taket. Ja, jag landar nära där. Ja. Hunt the enemy down. Jag landar fan på. Vem är i strid? Ja, inte jag i alla fall. Inte jag heller. Och så jag tabbar ut och tabbar in igen.
Får inte upp framesen. Fan, någon har redan varit här. Någon är vid mig. På mig. Det är jag. Jag är uppe på taket här. Okej. Han är nog i det här blåa. Han har ju varit här. Ja. Han har dragit förbi där. Utanför. Okej. Han är i det gröna. Okej. Ni fuskar ju, ni hittar ju folk. Enemies in the area. Fick han. Det är någon mer här. Har jobbat. Jävla gött det var med den här masken, då hörs inte. Ja, gott. Snapshot grenade. Ja, just det, de är de som är så jävla dåliga. Ja, det var. Hej. Tja. Vadå pumpshotgun? Jag droppar den nu. Jag springer framåt alltså. Lite ritmannen. Rakt på dig. Ska vara en kista här någonstans. Jag tror den är på taket. Om ni hittar en sniper så hade jag kunnat ta den. Jag har redan en. Om ni hittar en till då. Mm. Gas is closing in. Det här är lite tråkigt, jag har inte sett en jävel. Jag har varit lotat här, ja. Hur fan hann du dit? Springer genom väggarna. Ja. Jag fuskar. Vart är folk? De är bakom oss ju. Se om man kan komma upp på ett tak här. Om jag kan se dem. Han kommer upp på taket här då. Kan jag ju för fan inte. Someone came through here. Ja, där också. Safe zone. Not safe. Be ready to fight. Jag är framme när jag skjuter dem. Ja, jag ser den. Vid mig. Ett HP. Hade han det? Eller han lever fortfarande? Jag fick en bakom muren där. Sniper här. Ja, taket. En sån... det är en sån Winchester. För oss, vi tar på taket. Okej. Kan man...
Ah, de fick mig där. Helvete. Win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done. Åh, så kommer den där. Break some. Really? Return to base. My bad, alltså jag Your team can still buy you back if they have some money. Ska jag göra? Okej. Va? Ja, ni har ju fan fan vad bra. Tack. Det är bra fortfarande. Fan, jag dog. Okej, jag har fightat till. Så är det fucking revolver. Jag hatar den här skiten. Andra där ja. Nej, fan. Jag har varit ut med sniper nu. Det har varit folk här. De vi fightades. Jag hatar vapnet! Det är så jävla fucking dåligt! Vad ner? Alltså det är helt sjukt hur jävla kast det är. Det är ju fan så mycket... Varför... Åh, nej. Det är ju bara såna tråkiga jävla fittvapen i den här skiten. Oj, ja. Sniper. Då är vi det någonstans. Eller? Eller är det bara jag som hör att de slår upp dörrar eller något? Jag hör också. Där är han uppe och snipar då. En är nere till höger. Bakom dig. Så spammar vi left alt nu. Bakom dig igen. Det är så. Tror de såg dig. Försök springa helikoptern. Kan du? That one. Back to the job. Fucking shit, man. Ett headshot. Det kan aldrig vara roliga vapen i gulad utan det ska vara en fucking revolver, Desert Eagle eller ska det vara någon jävla annan pistoljävel eller ett shotgun. Ja. Kan det inte vara något roligt vapen? Vad är plunder för någonting? Så samla pengar typ. Ja, det lät inte roligt. Den som gissar första gången på vad detta är fan bra alltså. Gissar först. Vad det är För det först, vad ställa en fråga? Mm. Är det alkohol? Nej. Red Bull? Nej. Man ställa mer frågor. Okej, en till. Är det någon slags energidryck? Ja. Okej. Om jag dricker energidrycken så är det bara en Monster. energidryck jag dricker. Eko? Monster eller Power King? Jag säger inget. Okej, monster. Det är någon jävla monster. Monster. Japp. Det är en monster. Japp. Nu är bara frågan. Nu ska man Vilken tänka.
Ja, vilken är det han dricker? Det är säkert Tropicanan, den med massa den ljusblå med gul. Eller är du en originaldricka? Det är en mango. Grön då. Ja, men. Det är bara den enda. Det är då. Jag har en fucking farmast. Ja, den sög fan kul. Jag dödade 2 personer med sen noga. Det är en där, Mago. Ja, du är inte där uppe på taket. Training is over. Time to see what you have learned. Det är roligt, jag kan gå och täga dem mot dig, Mago, när du är uppe på taket. Jag tror inte jag skulle göra det i... Ghost. Battle Royale. All right, soldier. Mark a drop point for your team. Vad fan är det alltid jag som ska välja? Vi tar Stadium denna gången. Aha, okej. Okej. Ska vi ta Stadium? Ja, vi kan ta där borta. Ja, det kan vi göra. Har ni hoppat redan? Vad fan? Ja. Ah, men... Så är det Stadium. Ja. Ska man landa på taket eller? Nej. Jo, det är inte jag. Kan man göra? Jag vet inte hur man kommer in här. Det här hållet kunde jag inte komma in från. Jag har en bounty redan. Han är här. Ja, det är nog lådor runt omkring kanske. Ja, jag vet inte, jag hittar ingenting i alla fall. Han dog. Jag försöker bara komma in, hur fan kommer man in? Fan vad det laggade. Jag har hittat 2 lådor redan. Du bara flickade in framför mig där. Åh, en hel hög med pengar. 2000. Det var vad som stämmer. 2000 sådär rakt av bara. Hur fan kommer vi in? Är det en AR här eller? Ja, det var det. Nu har vi snart sprungit runt här. Borde vi hitta någon sån? Ja, det har varit kul faktiskt. Åh, det är en som landar här. Vid mig. Ja, här. Fallskärm. Vid dig? Ja. Han flög förbi här med fallskärm precis. Ja, jag behöver hjälp. Okej. Come on. Knockar han eller? Mm. Är ni okej? Det var någon annan som dödade han. Eller han kanske tog C. Och han har sniper över mig. Den tar jag. Den tar jag med. Varför byttes min... Det vill jag inte göra. Är den här uppe någonstans? Typ där. Han skjuter det. Den är där. Enemies in the area. Är de nere? Såg ut att komma för uppe. Oj, någon skjuter på oss. Ja, men vart då? Ska vi gå upp eller? Ja, jag har ingen armor. Där. Ja, men... Vi får bara mörda någon så vi får lite armor. Vad jag hatar att man inte kan få upp på saker. Ja, man typ. Ja. Det är en till vänster här någonstans. Nära. Ja. Du är knockad, eller han dog, tror jag. Det är mer folk till höger någonstans. Japp. Åh, vad fan händer där nu? Han dog, han dog.
Ja, men min skärm slocknade. Fan, varför gör den så för? Jag har ju inte ens tryckt om på man F1. siktar och öppnar en dörr så öppnar den försiktigt. Peak door. Det finns mer sniper här. Om du gör vad? Coolt. Om du siktar när du öppnar en dörr så öppnar du försiktigt dörren. Aha, okej. Då pikar du dörren. Losing ground. Här kommer ett helt lag här vid mig. Ingen army. Backa bara, om någon kommer här så dödar de. Försöka krypa in här. Jag blöder ut. Jag försöker komma runt. Jag la en claymore där om de skulle gå. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, En är you're done. crackad. Han var i trapp. It's time. Break some. Jag är uppe i den trappan. Ja, men vad i helvete? Knocka. Det är en till. Det är en till. Your team can still buy you Han är back låg, if they tror have jag. the money. Död. Märkt. Vart är du? Ligger nere för trappan. Personal radar in the air. Boom. Jävlar vad loot det var här. Det var det va? Ja, jag vill inte kolla. Jag bara ta lite armor men. Gasmask också, nice. 120 meter till... Hade de något bättre vapen än SMG? De hade blåa vapen. Såg jag. Jag springer upp för jag ser att folk skjuter här nerför. Ja, det är fel. Ja, där borta. Eller den där... Förstår. Jag försöker komma upp till taket. Ska vi parachuta och så reviva? Nej, jag har ingen pengar. Jag har 1000. Jag försöker bara komma upp på taket så jag kan kolla om jag kan se Helvete vad dem, lång för tid det tar. de är ganska nära. Down en. Har du sniper? Hur många våningar är det då? Down en till. Men herregud vad... Där nere. Ja. Jag downade 2 av dem. Typ parachuta ner och döda dem eller? Kom med. Flyg långt här uppe. Är de under bron eller? Ja. De är ju döda. Aj. Men va? Jag fick en utav dem. Ja, vi måste vinna detta. Han är höger måste han vara. Fan, jag måste klara mig själv. Ja, jag vet inte, du får bara landa någonstans där jag landar, guess. Jag landar bara någonstans. Där det inte fanns ett skit tydligen.
Vart är alla lådor? Här inne är en låda. Vart På fan är andra lådan då? våningen. Går på. Bra vapen där. Fan Mats. Ja, med shotgunnen också. Där man samlar pengar. Åh, vad fan. Nice. Nej, Bra. den suger ju balle. En. Ja. Gillar inte den. Ja, det är inte one shot, one kill precis. Nej. Pengar. Det var gott om Jag har pengar. snart råd med båda ju. Till. Dragunov. Dead silence. Två gasmasker. Ja, ja. Ja, nej. Enemy team is hunting you. Det låter ju nice. Nu har jag råd. Pinga skiten. Du är ensam? De är fan nära mig. Stoffe, pinga. Va? Om du måste pinga. Jag ska bara tabba in. Och så är det så öppet. Nu är du dead silent. Det är som en ninja. 2 bilar här. De är säkert här. Snyggt. Bra jobbat. Holy shit. De sköt ju på mig. Jag landar här. Gör det. Då lyckas jag inte komma över muren. De är nära mig igen. Jag kommer upp mot er för att de vill döda mig. De bara, min threat går upp hela tiden. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Oj. Vi är i safe zone. De är här. I dig. De sprang rakt förbi mig. Jag står stilla så... Ni bör kunna se dem snart. Skjut lite så att ni drar dem till er. Ja, jag har bara 20 skott. De ser mig. Ja, jag med bara nära 50. De har mig på threat. Typ. Men de ser bara dig när du eller skjuter va? Där! Nej. Fan. Ja, det var bara han. Jaså? Ja, jag kan få ta ammo bara. Jag gör det. Jag vill bara se honom. Skit. Jag kan inte se han. Jaha, här var han. Fan vad du tackar. Men för Träffade han en gång upp med snipret. Det skjuts här borta. Jag vet inte vart. Typ där. Enemies in the area. Losing ground. Copy that. Där borta.
Disregard last. Disregard last. Ska vi gå dit eller? De är inne i den byggnaden där till höger. Men någon som behöver nej, ni har. Ska vi gå ditåt? We need a driver. Oj. De är inne i den andra byggnaden där borta. Fast jag skjuter bakom oss med sniper också. Vi går upp här då. Se om vi kan se dem. Förstår inte riktigt var. Nej, ljudet är ju lite seta. Jag tycker det är lite skaft ibland. Nu är de nära här. Jaså? Jag tyckte jag hörde någon jättenära. Försöker verkligen se dem också, jag kan inte se dem. Och nu Kommer ser du jag dem. springer? Ah! Oh, för helvete! Vad blir ni träffade av? Det var en som var vid den farmen. Precis bredvid. Vid er? Ja. Där nedanför i dalen där vid tornet. Got gas inbound. Safe zone relocated. Jag kan inte se han. De kommer ju komma bakom oss nu också. Vi borde gå in och gömma oss. Ja. Ja, där. Ja, där kom de. Håll dig där. De kommer bakom dig. Akta dig till höger. Till höger. Nice. Hur fan kan inte han se mig? Det vet jag inte. Han såg mig. Så det är det enda han såg. Jag är tvungen att kuta iväg lite. Ja, de är uppe vid farmen nu. Den där är inte långt ifrån er. Jag hör han. Ja, Han är inte. inne i huset här. Ja, då skulle jag skjuta mig bak. Oj, jag fick någon! Han är där. Han har ingen armor. Ja, en är nere och en är uppe i fältet. Nej, bakom dig, bakom dig. Back to finish the job. Fan, han hade ingen armor. Han ska gå bakom mig eller fan. Det kom folk överallt. Fan vad irriterande. Ja. Nej, det är svårt. Jag är nästan topp 10 till hela tiden. Mm.
time to practice. We'll be deploying soon. Nej, han slog ner mig. Enough training. Now we face the enemy for real. Battle Royale. Set a trap point for your team. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Fan, de hoppar över den. Yes. I'll do this. Försöka landa på taket där på den. Ja. Det landar så mycket folk här. Han är bakom mig någonstans. Nej. Ah, fan. Ja, men vad fan, varför tog han inte upp vapnet? Alltså, herregud. Vilket jävla skitspel. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Now's a fight. You can taunt the enemy while you're waiting. Words are effective, but rocks work better. Fan. A fight has started. Get ready, you're next. You win this fight and you return to the front line, but if you lose, you're done. Now then. It's time. Break some. Holy shit! Ja, men... Took a beating. Back to basics. Åh, jävla skit. Your team can pay for your release if they have the money. Har du lämnat, Stoffe? Nej, mitt spel kraschade. Aha. Ja, det är någon som siktar på dig. Är det? Jag vet inte. Ser ut som att det var något sån shaker-glare. Ja, men det var för någonting annat tror jag. Jag fick no-scope här innan. Vad fan är det som är nere? Aha, det är Stoffe. Måste jag reviva han då, va?
Jo, stoppa. Va? Han kraschade ju. Ha? Nej, han är inte ens med i spelet alltså. Ja, okej. Hör ni inte mig? Jo. Ja, han sa att han trodde du var downad så det rättade dig men du är ju inte med i gamet. Fan. Är det någonting som ligger på taket eller? Ja. Har du sett någon eller? Nej. Jag hör det. Jag hör att det är någon som är rätt så nära dig. Men vad fan? Hur fan kom jag upp på taket här? Ja, det var en nära mig. Jaha. What the fuck? Nej! Jag tänkte jag skulle leka lite med han. Så kom hans lagkamrat. Lugnt, jag har pengar. Jag köper ut det igen alltså. Vad gör du nu då, Koffe? Så länge? Va? Vad gör du så länge då? Kolla Twitch. Okej, professor. De är någonstans där jag dog innan. Är det folk där fortfarande? Vet du här? Fucking legendary-vapen. Vad fan? Dog de här sen? Måste varit några andra som dödade dem. Men jag gick in och dödade dem. Yes, okej. I got it. Hur fan kom jag upp där? Man måste nog kanske upp här. Jag skjuter överallt men jag vet inte vart. Fan är det folk här inne eller? Kanske inte är här inne. Hur var ju de skjuter som fan. Vart fan är folk? Ja, de är nog här någonstans i närheten. Oh. Jag sprang inte iväg. Hör de här till höger någonstans här. Så jag hör var ju folk skjuter. Jag vet inte vart de skjuter ifrån. Ja. Ja, nu är jag död. Aj då. En precis framför mig. Set a trap point for your team. Teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Jag antar det. Only drop back on the way. Och typ bakom, han gick in bakom staketet igen.
Jag är ju bakom staket här. You've got gas inbound. Oh, där är han. Enemy UAV overhead. Va? Vad fan har han för jävla gear? Jag sköt ju han så oklart i huvudet ju. Den klara. Ja. He's the man behind the man. Invitar ni mig? Åh, det är så gott med monster. Hur fan invite man folk så? Jag har redan gjort det. Men hur fan accepterar man det? Det kommer upp en sån högra hörnet så trycker du på acceptera. Ja, det är jag. Oh. Let's go, let's go! Ja, det är rätt kul detta. Ja, helt okej. Vad händer när man vinner då? Hur ser det ut då? Vad fan, vad står att du kommer först och sen så... Du bara winner. Kommer du höra hur mycket XP du fick och skit. Ja. Jag har bara vunnit en gång. Det var första gången jag spelade. Vad sa du? Jag har bara vunnit en gång och det var första gången jag spelade. Jävlar. Varför folk inte har lärt sig spela den. Många nya som spelar Battle Royale så kommer de byta spel. Fan, börjar bli trött. Ja, jag måste farma på perfektionen. Alltså. Ja. Tar det lång tid? Ja, jag är på akt 3 eller någon, nej 4. Jag ska köra 10 akter. Sen All what you can. We deploy soon. när jag och Jocke spelar så har vi kört 6. Jävlar vad dåligt. Fan, jag träffar det! Va? Var fan kom han ifrån? Enemies in the area. Det sjukaste jag har sett. För shotgun så rätt bra i berget. Du borde så vet att du där borde jag shotgun broken. Alltså det har hänt flera gånger, jag bara vänt mig om och one-shotade någon. Du satt i ett rum och väntade på folk. Eller satt i ett rum och bara, det är någon där Jocke, hjälp mig. Sprang in i mitt rum och jag bara, PAM! One-shot. Han bara gick Gas is closing on your position. Suggest you get moving. They say we should begin there. Quarry. Ända det är borta. Det är långt att flyga eller? Ja, eller kanske. Nej, vi tar någonting annat. Vi tar där, ja. Okej. I'll do this. Så blå. Mm. Jag tar detta här. Targets are up. Get to work. Jag har en bazooka. Hallå, om de tar give up så får man inte killen. Nej. Får man inte det? Nej, jag dödade precis. Eller jag dödade en och så tog give up. Och så fick jag inte killen. Detta för att... Okej. Bryter vi. Ja, vad de fightas här borta.
det gör de. Jag byter på den här jävla RPG:n alltså. Sniper. Gasmask. Jag vet inte riktigt vad gasmasken gör, men... Jag skyddar lite mot gasen. I guess. Va? Och det är nog vi... Alltså någon satt här och campade här inne i en sliten stuga. Så det är helt sjukt. Man kommer aldrig ifrån de där jävla camparna. Han bara satt där inne. Return to the front line. You lose, your fight is over. Earn your way out. Där då. Han har inte mycket offer kvar. Fucking ner och döda hans kompis alltså. Va? Alltså för helvete så tog han flaggan. Men han dör ju aldrig. Och nu dog han. Jag gillar att jag serpentina hela vägen och blir inte mördad alltså. Så mycket till sikte. Jag kan fan inte... Tog du han vid bussen eller? Mm. Enemies in the area. Ja, ruscha. Han är vid bussen nu, vid bussen nu. Du är fucking mördad! Not dead yet. Not yet. Nu höll inne se som... De är två vid den bron. Fattar inte hur han inte dog. Jag träffade hur många skott som helst. För jävlar. Andra Så sidan jag får var en fucking revolver till så kommer jag mörda någon. de är på väg ner och luta han skulle få. Yes. Flankare. Nej. Jag får en Desert Eagle istället. Jävlar vad han blev hästad. Skynda dig nu, jag behöver hjälp. We're in safe zone. Watch for enemies. Är det folk vid dig eller? Mm. Jävlar jag blev skjuten på. Så blev folk ner vid den här restgrejen. Jag har inget vapen. Jag har ett vapen. Nej! Jag körde rakt över. En är inne i huset till din höger. Din höger. Det lilla huset. Precis. Och så skjuter en annan hora på mig. Oh. Ja, du är i läd. Jag sköt han i huvudet.
Ja, men de springer runt varandra. Va? You got hot out there. Return to base for debrief. Fan, nästan. Ja, så gör jag det. Har vi gått ur spelet eller? Nej. Hon är kvar. Har du lämnat? De måste. Men du är teamleader va? Är det jag som är tydlig? Okej. Ja, jag vet inte. Vem är teamleader? Ja, jag. Tydligen. Så. Så då. Alla är med, ja. Uff. Ja. Nej, nu vinner vi. Ja. Nu vinner vi grabbar. Nu vinner vi. Inga dumma beslut nu. Hålla ihop. Jag har börjat springa ifrån er lite nu. Försöka hålla. Det känns som att det finns inte så många roliga ställen att landa på det här dock. Nu så när man spelar Apex så har man ju vissa ställen man tycker det är kul att landa i. Ja, alla Check weapons and gear. We're eller holding for deployment. förutsägbara här. Alltså, jag vet inte fan vad det är. Jag förstår inte, jag börjar skjuta på gubbarna först, men sen så skjuter de tillbaka och dödar mig. Fast jag träffar dem i huvudet. Enough training. Now we face the enemy for real. Jävla shotgun.
ska vi? Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Okej. Copy that. I'll do this. Yes. Can do that. Downtown ser ju faktiskt rätt kul också ut. Alltså, det jag har problemet med det här spelet är byggnader. Det är så jävla höga alla byggnader och skit. Så det blir typ, jag vet inte, jag tycker det är is. Så missar jag taket på sjukhuset. Vad fan? Ja, det är ju hur många som helst som landar. Primary objective is to eliminate all Jag landar på targets. taket. Jag med, men jag hoppar ner. För det var en massa folk där uppe. Ser de mördar ju varandra nu. Jag vill ju vara där, men jag har fan sämst. Men fan vad trött jag blir. Du är uppe nu. Teammate was sent to the gulag. They'll fight Jag for ska a fan chance to ta mig ut redeploy. här nu. Ja, men... Jag sparkade upp en sån dörr så jävla våldsamt så jag fick den rakt i ansiktet igen. Supply cache ready for pickup. Ja, det gör. Your teammate is redeploying. Stand by. Du gjorde det, Kristoffer. Japp. Ska vi se vad är det? Downen. Det är en här inne i mig. Vad fan här jag då? Jag dödade in. Frågan är vart hans kompis är nu då. Jag satte en sån mina så jag gick han rakt på den först. Han kom här, Kristoffer. Jag fick en. Kan du hoppa ner på mig? Eller är du uppe på taket? Jag håller på att dö. Använd fallskärmen, dude. Var är du? Där uppe. Där har jag kommit. Jag kommer. Är du där uppe? Ah, vad fan, nu kommer inte jag upp där. Om jag inte kan springa, vänta. Kan du hoppa ner därifrån? Nej. Ah! Ja, du har han. Bra. Det är någon här. You're losing ground. Enemy UAV overhead. Ja, vi ska ta dem där också. Markörerna. Ja.
Va? Nej, det är någon här. Tack. Varsågod. Vad fan tog han mig? We're in safe zone. Watch for enemies. Jag har dig kompis. Bra. Tack ska du ha. Du ser ju bara en låda här någonstans på tak där. På taket. Ja, men vad fan. Next objective located. Men, helvete. Där ligger ett kontrakt till här. Jag ska märka det på kartan. Någon som var rolig det väl. Vadå? Någon som sköt bara ta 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 ta. I'm going. Jävlar vad det exploderar här borta. Och en ammunition box. Där inne. Det är två här inne. Next objective located. Den är Så. ju helvete. Jag har full armor igen. Men vi har helikopter på taket. Vi tar den. Det är ju en bit bort. Men vi kan ju också springa. Nej, så långt bort är det inte. Vad är detta? Trophy system. Vad är trophy system? Trophy system deployed. Någon jävla drönare. Fan. Ja, jag kör den. Left control, okay, space. Där så jag. Ja, där. Okej, där är nej. Kolla vad de är. Där är någon. Ja, men vi ska till nästa punkt och hämta. Jag ska se om jag kan se någon. Vadå Michael? Skjut ju fan överallt. Ja. Jag kunde inte se några. Här inne. Primary objective En till ammobolt All låda. supply boxes found. Nej, stopping power rounds var det. Friendly drop back on the way. Loadout drop. Japp, gå till den. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Men vart folk är, det ser jag där. Jag vet inte hur långt folk är. Mag och loadouten. Yes. Får du de loadouten som du har redan har, dina favoritvapen? Och det du har spelat upp i. Vad fan, det är ju en till någonstans. Ja, den är på tak.
kraschade. Yes. Eller hoppade de av? Jag vet inte. Ja, de... Ah, vad fan! Alltså... En landar bakom mig. Alltså det är så jävla löjligt. En landar bakom mig och skjuter mig direkt. Win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done. Earn your way out. Ja men vad är det helvete är detta? Vi får fan fördröjning i den skotten på de vapnen. It is not over yet. Your team can still buy your release. Jävla skitpistoler. Dödade du dem, Kristoffer, eller? Nej, det är en kvar. Helvetes skit. Lever du? Nej. Jag lever. Dog inte du? Jo. Den är nog här någonstans. Ja, jag ska ju inte köra det jävla burst-vapnet igen i alla fall. Fan, vad tänkte du? Nej, jag vet inte heller. Jag går upp på taket. Det gick inte. Jo, det går. Du har ju pengar till att resta. Jag vet inte vart den där grejen är. Kollar du den eller Marco? Jag ser den nu. Jag springer mot den. Där. En uppe på... Enemies in the area. Vi tar det här taket. Är den nere? Det lät som det. Nice. Snyggt. Jag blir hantad nu med. Och han ska ju ha någon kompis någonstans. Taket där. Eller var han som hoppade ner va? Kan du kolla en gång till? Bort. Jag säger det. Vi är inte nära cirkeln. Alltså. Nära oss. Ja, här. Död. Bra. Hur fan är det man byter då? Så. Ja. Men det var någon som var åt detta hållet innan. Alltså
Så det blir rött när de skjuter. Vi måste mot cirkeln också. Ser du? Någon häråt. Vi måste försöka ta oss till cirkeln. Kom igen, no, fan jag är fast i cirkeln nu. Nej! Någon mer som sköt den. Jag är död. Fan vad vi inte är bra, står bra till här. Han har en bra sniper. Vi är spotted. Jag håller koll bakom. Det är någon till vänster om mig också. Ja, en till. Plocka upp skölden här som han hade. Tyckte jag såg en till där. Ja. Vi måste springa nu. Han är till höger här, vid den här byggnaden. Uppe. Nej, jag kom in, men fuck. Cirkeln kommer. Springa på cirkeln. Precis framför det är 2 personer. Han har en riot shield, skjut han i benen. Du måste fram, du måste in i cirkeln. Skjut han i benen. Fan jag slog! Se om han klarar sig. Nej, Han dog. Fan vad skönt. Han skulle bara lämna sig. Jävlar vad XP vi får. Men folk kan ju fortfarande vinna sig. Oj. Ja, jag vet inte fan. Jag vet inte fan, jag stöter på så många med så bra gear hela jävla tiden. Det är bara vapnen som är olika. Ja. Nu är vilken level? Det är extra 33 alltså. Battle Pass, jag har fått något nytt. Har du Battle Pass? Ja, jag hade 1200 sådana här coins. Som jag inte visste vart jag hade fått dem. Så jag köpte Battle Pass. Tänkte fuck it. Kan ha fått den när du köpte spelet eller? Ja, kanske. Jag förbokade spelet. Ja, då kan du ha fått det då. Skulle jag tro. Check your gear and weapons. We go soon. Jösses vad folk. Ja.
5 for deployment to the war zone. Jag dog fan inte den här gången. Jag gillar inte höga byggnader. Vilken plats kom vi på förra matchen? Det är 14, 13, 12 eller något. Battle Royale. Mark a drop point for your team. Något You'll lead sånt. them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. What's your drop there? Yes, I'll go. Ganska långt. Så jag ser hur långt vi kommer. Ja. Hoppa. Nu. Jag tror inte vi kommer hela vägen. Hela vägen. Jag åker efter dig. Ja, vi får ta de här byggnaderna framför oss här. Jag springer in i nästa. Eliminate all targets in the AO. Fan. Blir du rädd? Ja. Det var en där. Vad var det? Ja, där framför oss. Okej. Enemies in the area. Jag har bara en pistol så jag vet inte fan. Contact! Det är ett helt lag på mig alltså. Vad vill du se? Jag knockade ändå. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Det är någon här i närheten. Oh, ammo. Inne Det är så eller? jävla... Ja, han är där inne. Ah! Där är bakom mig också. I byggnaden vi kom ifrån. Eller nej, en annan byggnad. Oh! Fight to burn redeployment. Fan! Gjorde också. Time for a fight. Jag vet inte vart vi ska ha. Ready to fight. Vart jag You're ska next. landa nu. Win this fight and you return to the front Men line. Mago. But if you lose, Yes. you're done. Han går på din höger. Earn your way out. Står och siktar. Höger, höger. Nej, granatjävel. Your team can still buy you back. Jävla C4. Så är du vinna, Kristoffer. Ja, jag fucking dör. Fan. Äckliga jävla kampar, kukfittan. Norsk var han också, usch.
Nice. En till. Nej! Ja, men så kom inte runt hörnet. Jag ska nog gå och lägga mig. Okej. Jag ska ta en paus. Det var kul spel. Jo. Fan att jag inte kommer runt hörnet där. Då hade jag nog kunnat döda han också. Nu kändes det var runt hörnet. Så är det ibland. Kanske skulle stannat bara. Jag trodde det var bara han kvar först och sen började han ligga. Och då hade jag redan sprungit framåt så jag var okej. Fan, dog min dator nu eller? Du är kvar här för mig. Jag har black screen. Perfekt. Jag ska kolla mitt fucking träd alltså. Find the wish. The name is Dr. Disrespect. And you're looking at the two-time back-to-back 1993-1990 for Blockbuster Video Game Champion and true international video gaming superstar. And ladies and gentlemen, the arena is wide open! So trickle on in. Come. Don't be shy. I know you hear the 1200-watt free 10-inch kicker subwoofers in the back of the 1990 Lamborghini Diablo VT. Because I want the whole digital society! I want everyone to hear that the two times arriving to the arena to play some more Call of Duty Warzone. Types like I am. What's that? Probably give up some. You guys are on mouse and keyboard, so you can like control it. Like you could give up probably some recoil and be able to control it easier. Because you guys are on mouse, it's a little easier that way. Yeah, you have a whole arm to aim. That's why. Come on. Someone missed the roof. We're getting pistoled in the sky. Guy come right behind. Hit him once. He fell. Turned to throwing knife them. I'm off the roof already. Grabbing an armor plate. I'm grabbing this generic LMG that I'm so sick and tired of seeing. Oh, someone's on me. Yikes. Two on me. Okay. I'm wrapping around. Knocked one.
Nice, nice. In my face. Rain. Oh. Man. Oh, yeah, their whole team is unbelievable. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. I have stuns. I just stunned one. Yeah, I'm gonna quit the stream now. I'll see you guys tomorrow. Good night.